Hur ser Sveriges nya regering ut och vad vill de driva för politik framöver? Ja, det kommer vi alldeles strax att få veta. Vid 9:30 så läser statsminister Ulf Kristersson upp sin regeringsförklaring och berättar också vilka som blir ministrar i hans regering. Om bara 15 minuter alltså. Välkommen till SVT Nyheter. Vi kommer under den här sändningen få intervjuer med de nya ministrarna och oppositionspolitikerna. Och såklart så kommer vi också att kommentera och analysera med vår inrikespolitiska kommentator Elisabeth Marmorstein som sitter med mig här i studion. Välkommen säger jag till dig, Elisabeth. Ja, om vi börjar med regeringsförklaringen här, vad kommer du särskilt lyssna på? Ja, men det är väl prioriteringarna såklart för det kommande året och hur de prioriteringarna förhåller sig till det här Tidöavtalet. Alltså självklart så kommer stora delar av överenskommelsen finnas med idag, men hela regeringens fögderi omfattas ju inte av den, alltså av det avtalet, långt därifrån. Och då tänker jag ju närmast på utrikespolitiken som kommer vara en viktig del med tanke på det allvarliga säkerhetspolitiska läget. Hur kan jag säga det? Att regeringsförklaringen, det är vilken politik som regeringen vill bedriva det närmaste året. Så är det, ja. Exakt så. Sen är det möjligt att vi får, möjligt men inte troligt, att vi får veta någonting mer om budgeten. Men jag tror inte att vi får sådär väldigt mycket överraskningar eller sakpolitiska nyheter. Alltså överraskningarna idag blir väl statsråden. Hur konkret brukar en regeringsförklaring vara? Det varierar skulle jag säga. Alltså vad man kan säga, det här är ju en koalitionsregering. Alla partier i koalitionsregeringen har ju fått tycka till. Det blir ju också, det är ju en ambition vad man vill göra kommande år. Så det är ju ofta en lång lista på reformer och förhoppningar för det kommande året. Och ministrarna där nämnde du, det är många som har spekulerat kring det där, men än så länge har det varit ganska tyst, det har inte läckt så mycket. Nej, du har ju inte det, men det brukar det väldigt, väldigt sällan göra. Jag kommer ihåg Fredrik Reinfeldt sa någon gång inför en regeringsbildning att ja, ni kommer hålla på att spekulera, men har ni inte pratat med mig, ja då har ni fel. Riktigt så kanske det inte är, men det hålls ju inom en väldigt snäv krets förstås. Det är ju ett misstag, för om någon är påtänkt så är det nog väldigt dumt att börja signalera det innan man faktiskt har fått sin taburett. Just det. Vad tror du kommer känneteckna Ulf Kristerssons ministrar? Ja, nu bestämmer ju Ulf Kristersson över de moderata statsråden. Ebba Busch och Johan Persson har ansvar för sina. Men om man ska gå efter vad Ulf Kristersson sa i en DN-intervju här om året, så sa han att statsråden ska vara respekterade människor som kan sina saker, inger auktoritet och har en tydlig resning och färdriktning i sin politik. Jag vet inte riktigt vad det där betyder, men det blir intressant att se om hans kabinett lever upp till den kravprofilen. Ja, det låter som relativt högt ställda krav, men det kanske man ska ha på Sveriges ministrar. Det ska man ju självklart ha, absolut. Mm. Finns det några sådär, jag vet att du inte vill spekulera i så många ministrar, men nu vet jag, nu ska vi avbryta här lite, för nu har vi Annie Lööf med oss nerifrån riksdagen. Ja, Annie Lööf. Är det något särskilt du kommer att lyssna lite extra efter i regeringsförklaringen? Ja, men vad vi hittills vet är ju Tidöavtalet, och det saknar ju både en helhet och balans. Där i är det ju framförallt Sverigedemokraternas valfrågor kring migration och rättspolitik. Men Tidöavtalet var ju helt tomt på reformer för landsbygden, för klimatet, för företagandet. Och när vi nu ska möta en klimatkris, ge landsbygden rättvisa villkor och säkerställa att vi kan hantera lågkonjunkturen, så krävs det ju att regeringen verkligen levererar här och gör det ganska tidigt i mandatperioden. Vi kommer även få veta vilka som blir statsråd idag. Är det några särskilda poster som du är lite extra spänd på att få höra vilka det blir? Ja, men jag ser fram emot att få höra vilka som nu ska bli ministrar i den nya regeringen. Jag kommer förmodligen känna väldigt många av dem. Det åvilar ju dem ett väldigt tungt ansvar nu att leverera på klimatkrisen, på den lågkonjunktur som väntar, ta Sverige in i NATO till exempel. Och de vallöften man har ställt ut att man ska leverera de kommande 100 dagarna, det förpliktigar ju nu för den nya regeringen. Sen är det inte vem som blir minister som är det intressanta här, utan det är den politiska inriktningen som den nya konservativa regeringen ska föra som är det intressanta för mig.
Du har ju själv varit näringsminister tidigare. Kan du inte beskriva hur det är känslan så här inför en utnämning när man sitter där lite hemlighetsfull och ens namn ska ropas upp? Ja, men jag tog ju över mitt i en mandatperiod 2011 och blev ju då näringsminister efter Maud Olofsson som avgick. Men även det kan jag känna igen. Man vet inte riktigt vad som väntar. Det är en tung ministerportfölj att vara näringsminister med ett väldigt stort och tungt ansvar. Inte minst nu då när Sverige ska bli ordförandeland i EU så kommer det kräva både ett internationellt och ett nationellt ledarskap. Tack. Annie Lööf, Centerpartiets partiledare, menade på att hon inte alls håller med om den inriktning som den här, som hon säger då, konservativa regeringen kommer föra framöver. Men vi får väl se lite mer vad det kommer innehålla nu med regeringsförklaringen. Ja, hon efterfrågade landsbygd och klimat och så vidare i regeringsförklaringen. Och det, så är det ju. Alltså, landsbygdspolitiken är ett av de områden som inte finns med i Tidöavtalet. Du har bostadspolitiken, du har infrastrukturpolitiken och så vidare. Kommer Centerpartiet kunna samarbeta med regeringen om de här frågorna? Nu ska vi ner igen, hör jag här. Vi har den avgående statsministern Magdalena Andersson med oss. Lovat ett högkostnadsskydd på el från 1 november. Det borde vara med i regeringsförklaringen, men nu har Ebba Busch varit ute och sagt att det inte kommer bli på det sättet. Och här förtjänar ju svenska folket en regering som gör efter valet det som man sa att man skulle göra före valet. Du hade ju hoppats på att det var du som skulle stå här idag och läsa upp en regeringsförklaring. Hur känns det att inte få göra det? Ja, men så är det ju naturligtvis i politik att vi socialdemokrater gick fram. Vi fick ett ökat stöd bland väljarna till skillnad från de partier som nu bildar regering. Men det är ändå så att det finns fler mandat som stödjer Ulf Kristersson eftersom han och Johan Persson har valt att samarbeta med Jimmy Åkesson snarare än med mig. Är det några ministerposter du är särskilt spänd på att få höra om vilka det blir? Nej, men det är naturligtvis alla ministrar har ett viktigt arbete att göra, men den som ju nu inte då kommer leverera det stora vallöftet från högerpartien om ett högkostnadsskydd den 1 november. Ja, det är ju ingen rolig post att få såklart. Om Elisabeth Svantesson blir finansminister, vad tänker du om det? Jag har haft väldigt bra samarbete med Elisabeth Svantesson under de år jag var finansminister och hon var ekonomisk politisk talesperson, så att hon har förmåga att fatta beslut och det är viktigt när man är finansminister. När kommer du att lämna Sagerska? Har du lämnat redan? Det behöver naturligtvis en tid för att packa ihop sakerna och flytta. Tack. Magdalena Andersson behöver lite tid på att packa ihop sina saker i det Sagerska huset där statsministern residerar. Vad har du att säga om Magdalena Anderssons kommentarer idag? Vi har inte hört henne så mycket de senaste dagarna. Nej, hon var ju inte där igår när det var statsministeromröstning om Ulf Kristersson. Men hon pekar ju på det här med högkostnadsskyddet, kompensationen till hushåll och företag för de höga elpriserna. Där ju partierna till höger lovade att det skulle träda i kraft från 1 november. Nu säger man att det inte är möjligt i och med att man då behöver sitta i regeringskansliet för att fatta det beslutet och att Svenska kraftnät inte ska vara färdiga med sin modell förrän den 15 november. Men här har ju de här partierna flaggat för att det också kan komma retroaktivt. Vi får väl se vad det där blir, men det är klart så att det där är ett jätteviktigt vallöfte som de måste leverera på. Vi ska lyssna på ytterligare en oppositionsröst nu, Miljöpartiets språkrör Märta Stenevi. Märta Stenevi, vad kommer du lyssna efter i regeringsförklaringen? För det första så förväntar jag mig inte jättemycket nytt. Det ska bli intressant att se ifall vi hörde den riktiga regeringsförklaringen redan i fredags när Jimmy Åkesson läste upp den på presskonferensen då. Eller om det är så att det tillkommer några nyheter. Liberalerna hade ju till exempel ganska hög svansföring i klimatfrågor i valrörelsen. Det ska bli intressant att se om det kommer någonting mer in i den här regeringsförklaringen än det otroligt sorgliga resultat vi fick presenterat i Tidöavtalet. Och sen så är jag också nyfiken på att höra ifall vi faktiskt får några svar på de stora välfärdsfrågor som man ju har lämnat väldigt mycket utanför Tidöavtalet. Samtidigt som man nu står här och kommer säkert att ha väldigt, väldigt många vackra formuleringar, så har vi en situation där både barnfamiljer och pensionärer måste söka sig till välgörenhetsorganisationer för att ha mat på bordet överhuvudtaget. Och det är ju en enormt akut fråga som inte löses genom vare sig sänkta bensinpriser eller kontantstöd till de som konsumerar väldigt mycket el. Är det någon särskild ministerpost som du tycker kommer bli extra viktig i den här kommande mandatperioden?
Så det är inte min roll att spekulera i statsråd, men det är klart att vi kommer att lyssna extra noga över vem som ska ta över ansvaret för klimat- och miljöarbetet. Sen är ju frågan vad ett sådant statsråd i den här regeringen kommer att kunna göra med tanke på hur det som presenterades i fredags, där man ju faktiskt la fram under klimatrubriken förslag som ökar utsläppen och inga förslag som sänker dem. Så att det kommer ju vara en mycket besvärlig uppgift, och om man överhuvudtaget kommer att nämna biologisk mångfald, vikten av att också hantera artkrisen parallellt med klimatkrisen ska bli intressant. Om man överhuvudtaget tycker att klimatet är en kris, för det lyste ju med sin frånvaro i fredags. Tack så mycket. Märta Stenevi lyfter fram klimatet, inte så konstigt kanske, deras profilfråga. Och det kommer kanske bli det nu i opposition också, att man kommer fokusera mycket på det. Det är jag helt övertygad om att Miljöpartiet kommer göra, men det kommer säkerligen även andra oppositionspartier att göra, där man ju menar att regeringen då i sitt tidavtal inte har en klimatpolitik som är tillräcklig, så att säga, och då med att man ska minska reduktionsplikten och att det kommer leda till ökade utsläpp och så vidare. Det här kommer vi få höra en hel del om framåt. Tror du att det finns ett stort utrymme för oppositionen att bedriva oppositionspolitik på just klimatet? Alltså, finns det starka konfliktytor där mellan de olika alternativen? Ja, det skulle jag säga. Just det här att jag tror att framförallt Miljöpartiet kommer säga att man gör för lite om man gör det sent, som det brukar låta från oppositionen. Och klimatfrågan är ju väldigt viktig. Och här är ju svaret från partierna till höger. Mycket handlar ju om energifrågan och byggandet av ny kärnkraft, elektrifiering och så vidare. Men det tar ju en stund. Även om man kan fatta besluten ganska snabbt om hur man ska underlätta för ny kärnkraft, så tar det ju en stund innan det finns på plats, trots allt. Vi får se hur mycket klimat det är i regeringsförklaringen. Sverigedemokraterna, de samarbetar ju med de här andra tre partierna som nu kommer bilda regering. Hur mycket har de haft att säga till om det som nu ska stå i regeringsförklaringen, trots att de inte är en del av regeringen? Jag utgår ifrån att de har fått ta synpunkter på de delar som handlar om Tidöavtalet, förstås. Men när det gäller helheten, ja, då tror jag det snarare är Kristdemokraterna och Liberalerna som har fått tycka till. Sen hur mycket Ulf Kristersson lyssnar på det där, det vet jag inte. Men han beaktar väl synpunkterna, men det är ju statsministern som har sista säget kring vad som står i hans regeringsförklaring, förstås. Och nu återstår bara några minuter innan vi får höra den, och även vilka som blir ministrar då. Och ja, vi var inne på det tidigare här, men vi hann aldrig riktigt prata om det. Men om vi ska spekulera, jag vet att du tycker att man helst inte ska spekulera så mycket om framtida ministrar. Ja, men vi har finns det facit om en halvtimme, så det är därför det är vanskligt. Finns det några självklara ändå? Ja, men Elisabeth Svantesson som finansminister, det är väl givet, så att säga. Även Gunnar Strömmer, Moderaternas partisekreterare, att han blir justitieminister, det får vi väl utgå ifrån. Och sen får ju Johan Persson och Ebba Busch såklart varsin ministerpost. Och här lutar jag väl åt att, och nu är jag ute på hal djupt vatten kanske, men jag lutar åt att Ebba Busch blir närings- och energiminister. Hon har profilerat Kristdemokraterna i kärnkraftsfrågan, och energifrågan är ju en väldigt prioriterad fråga för den här regeringen. Att Johan Persson blir utbildningsminister är det många som har spekulerat i, men det är möjligt att han vill ha en annan post. Skola och utbildning är inte hans profilfråga. Nej, även om det är Liberalernas profilfråga. Jag stannar dig där lite, Elisabeth, och ska bara säga välkommen till Morgonstudions tittare. Välkommen till vår sändning. Alldeles strax så håller Ulf Kristersson sin regeringsförklaring och berättar vilka ministrar som kommer att ingå i hans regering. Och ni ser här nu bilder från kammaren. De flesta har tagit sin plats. Och ja, det är väl bara för oss då att gå ner till riksdagen och lyssna på regeringsförklaringen och Ulf Kristersson som kommer att gå upp om bara några sekunder.
Klockan är 9.30 och kammarens sammanträde har inletts. Punkt 1 och 2, regeringsförklaring och anmälan om utsedda statsråd. Tillträdande statsminister Ulf Kristersson har ordet. Varsågod. Det finns, som ni märker, en första gång för allting. Herr talman, ärade ledamöter av Sveriges riksdag. Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna är överens om att tillsammans med Sverigedemokraterna ta ansvar för Sverige. Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna kommer att ingå i regeringen. Sverigedemokraterna samarbetar med regeringen i riksdagen med politiska tjänstemän på regeringskansliet. I valet gav väljarna samarbetspartierna mandat att sätta Sverige på ny kurs. Samarbetet lägger grunden för en långsiktig politik med målet att på allvar lösa Sveriges stora samhällsproblem. Förändring var nödvändig. Förändring är nu möjlig. Våra fyra partier vet att samhället är större än staten. Att hela samhället kan göra mer än vad bara staten kan göra. Men vi delar också övertygelsen om att det som staten bär ansvar för måste staten också göra riktigt bra. Därför måste nu statens kärnuppgifter vara regeringens och riksdagens fokus. Flera av det svenska folkhemmets bärande bjälkar, den inre säkerheten, den yttre säkerheten, energiförsörjningen och den sociala sammanhållningen måste repareras och stärkas. Går de sönder på riktigt blir skadorna oöverblickbara. Och då blir Sverige inte längre Sverige. Förmågan att prioritera statens viktigaste uppgifter i en svår tid kommer vara avgörande för framgång. Låt mig därför idag tala klarspråk. Den regering som nu tillträder tar över ansvaret för ett land som befinner sig mitt i flera parallella kriser. Fyra mycket krävande uppgifter står framför oss. För det första, omedelbart efter valet slog Sverige sitt eget blodiga rekord i dödsskjutningar. Kampen mot den grova kriminaliteten måste vinnas och tryggheten måste återupprättas i hela vårt land. I denna mening ska staten nu ta tillbaka kontrollen. Bara det är en uppgift av en sån magnitud och så stor att många misstror att den ens är möjlig. Vi i den här kammaren har ett gemensamt ansvar att bevisa att vi klarar det. För det andra måste Sverige än en gång ha kraften att ta sig igenom en lågkonjunktur. Samtidigt som många människor och företag utsätts för dramatiska kostnadsökningar genom hög inflation, extrema energi- och bränslepriser. Sveriges enskilt största ekonomiska och sociala problem beror på stor invandring i kombination med dålig integration som har lett hundratusentals människor in i utanförskap och bidragsberoende. För det tredje måste Sverige komma ur energikrisen för att både nå våra klimatmål och återge Sverige rimliga elpriser. För det fjärde ska vi leda Sverige in i NATO, etablera oss som ett starkt medlemsland och rusta vårt försvar för en säkerhetspolitisk miljö som inte har varit så osäker sedan andra världskriget. Mitt budskap idag är alltså rätt kärvt. Det är ett mycket tufft läge som kan bli betydligt sämre. Men mitt budskap är också hoppfullt. Vi i Sverige har löst svåra problem förr. Vi kan göra det igen. Generationer av svenskar har ställts inför tuffa tider och bestått provet.
Herr talman, vi här inne, bokstavligt talat, vi här inne har flera gånger visat att vi kan samarbeta när det krävs. Många av er har själva varit med. Ännu fler känner dem som var med. Som under 90-talskrisen, under coronapandemin, när Ryssland inledde sitt anfallskrig och inte minst när vi fattade historiska beslut att söka medlemskap i NATO. Jag hoppas att vi som partier och som medborgare vill ställa upp för varandra igen. Inte för att vi tycker lika om allt, för det gör vi inte. Låt oss därför hedra den svenska demokratin genom att frimodigt debattera och göra det som våra vänner i Ukraina just nu inte kan göra. Men låt oss samtidigt se möjligheten att samarbeta. Jag kommer nu bilda en regering för hela Sverige och för alla som bor här. En regering som är förankrad i starka värderingar och som därför har lätt att respektera andras värderingar. En regering som vill se vad som förenar och inte bara det som skiljer. Som vill samla, inte splittra. Jag vill som statsminister leda Sverige från ett delat land till ett enat land. Vi i denna kammare har ett extra stort ansvar för det vuxna samtalet. Låt oss axla det ansvaret. Jag känner idag tillförsikt inför de uppgifter som vi står inför. Som ni står inför och som jag och Sveriges regering står inför. Det beror inte alls på att jag underskattar Sveriges problem. Inte heller alls på att jag överskattar vår, än mindre min, förmåga. Det här kommer bli svårt. Det kommer ta tid. Men det kommer gå. För det finns ingenting som är så dåligt i Sverige att det inte kan lagas med allt det som är riktigt, riktigt bra. Herr talman, Sveriges arbetslöshet är en av EU:s högsta och vi har lägst tillväxt av alla länder i unionen. Den svenska tillväxtmotorn har stannat. Nästa år beräknas arbetslösheten öka från dagens dryga 7%. Faktum är att Sverige har en historiskt hög arbetslöshet vid ingången till en lågkonjunktur. Inflationen i Sverige snuddar vid 10%. I september höjdes räntan med 1 procentenhet, den största höjningen sedan inflationsmålet infördes 1993. Delar av näringslivet kämpar nu förtvivlat för att överleva skenande elkostnader. Regeringen kommer ta ansvar. Ordning och reda i statens finanser är en kärnuppgift. Finanspolitiken får inte elda på inflationen. Budgeten får inte vara expansiv. Sverige får inte än en gång hamna i en pris- och lönespiral. Budgetramverket ligger fast och statsbudgeten kommer tas som en helhet. En av regeringens första uppgifter blir att hjälpa hushållen att klara den kommande vintern. Därför införs på kort sikt ett högkostnadsskydd mot extrema elpriser riktat mot hushåll och företag där delar av de höga elräkningarna går tillbaka till konsumenterna. Regeringen kommer agera för sänkta drivmedelspriser. Amorteringskravet följs upp med berörda myndigheter. För att mer långsiktigt klara lågkonjunkturen måste arbetslinjen värnas och den svenska tillväxtkraften stärkas. Samtidigt måste den gemensamma välfärden vara pålitlig. Dagens nivå på A-kassan ska gälla även framgent. Svenska företag, inte minst de små företagen, behöver lättnader från byråkrati och administration. Regeringen kommer ta ett helhetsgrepp för att långsiktigt förbättra näringslivets förutsättningar. 3:12-reglerna ses över och förbättras. En ny produktivitetskommission tillsätts för att lik den för 3 decennier sedan göra en samlad analys av den svenska ekonomins konkurrenskraft. Det svenska näringslivet är ett drivhus för välstånd och innovation, men numera också en riktigt viktig miljörörelse. Världsledande i hållbarhet och grön omställning. Regeringen kommer att vara en offensiv partner i det arbetet. Och alla de företagsamma människor som skapar jobb, välstånd och dynamik förtjänar respekt. Fri ekonomi och fri företagsamhet är grunden för svenskt välstånd.
Herr talman, få uppgifter är lika viktiga nu som att bryta utanförskapet. De som nu står utanför och år efter år har levt på bidrag behöver få en chans att byta bidragsberoende mot egen försörjning. En stor bidragsreform ska genomföras. Det ska ske under mandatperioden, dels genom lägre skatt på framförallt låg- och medelinkomsttagare, dels genom ett bidragstak som gör att det alltid lönar sig bättre att arbeta än att leva på bidrag. Ingenting skapar välstånd i ett land som arbete. Ingenting motverkar enskilda människors fattigdom som arbete. Och ingenting skapar nya klassresor som att få sitt allra första arbete. Den som har jobbat ett helt arbetsliv har rätt till tillräckliga pensioner som ger ett värdigt ålderdom med god livskvalitet. Regeringens inriktning är reformer så att alla pensionärers ekonomi kan stärkas, bland annat genom sänkt skatt på pensioner. Regeringen kommer bjuda in samtliga partier till blocköverskridande samtal om pensionerna. Drivkrafterna för att äldre som vill ska kunna stanna kvar längre i arbetslivet kommer att förbättras. Äldres erfarenhet och kompetens är ofta förbisedd i Sverige. Åldersdiskrimineringen kan vara oavsiktlig, men den är ändå kännbar. Den underskattar många äldres förmåga att bidra. Regeringen kommer att ha en tydligt ansvarig minister för de samlade äldrefrågorna. Herr talman, inget annat land i hela Europa har haft samma våldsutveckling som Sverige. 53 dödsskjutningar hittills i år. Ofta rena avrättningar. Även oskyldiga träffas och dödas av gängens kulor. Kriminaliteten är nu systemhotande. Den skadar det förtroende och den tillit som det svenska samhället vilar på. Och är ett större hot mot samhällskontraktet än vad någon nu aktiv svensk politiker har upplevt. Regeringen tar detta på mycket stort allvar. Regeringen inleder nu den största offensiven i svensk historia mot organiserad brottslighet. Att skärpa enskilda straff är nödvändigt, men inte tillräckligt. Regeringen genomför en fullständig översyn av strafflagstiftningen. Fokus skiftar från gärningsmannen till brottsoffret och till samhällsskydd. Straffen ska genomgående spegla brottets allvar. En ny påföljd, förvaringsdom, ska införas. Ett samlat råd mot grov organiserad brottslighet ska inrättas på Justitiedepartementet. Rådet kommer behöva samla alla berörda myndigheter i arbetet mot gängkriminaliteten och leda det arbete som ska snabbutreda danska insatser mot svenska brott. Regeringen avser att införa dubbla straff för brott som utförs i gängkriminella miljöer och göra det straffbart att delta i kriminella nätverk. Fler kriminella utan svensk medborgarskap ska utvisas och mindre hänsyn ska tas till anknytning. Anonyma vittnen, vistelseförbud, hemliga tvångsmedel och tidsbegränsade visitationszoner ska införas. Straffrabatten för myndiga avskaffas. Dagens form av mängdrabatt avskaffas och reglerna om villkorlig frigivning skärps. Kriminalvården ska kraftigt byggas ut och möjligheten att hyra anstaltsplatser utomlands undersökas. Polisens uppdrag renodlas och myndigheten ska få fler anställda med högre löner under mandatperioden. Polisen ska växa. Målet är att polistätheten minst ska motsvara genomsnittet i EU. Allt det här kommer ta tid och låt oss förstå allvaret. Det kommer bli konfliktfyllt när de kriminella gängens makt hotas. Jag vill understryka risken att det kan bli värre innan det blir bättre. De grovt kriminella som kontrollerar stadsdelar och illegala marknader kommer inte ge upp dem frivilligt. De gäng som infiltrerat lagliga verksamheter och korrumperar myndigheter och företag kommer inte dra sig tillbaka självmant. Men det finns ingen annan väg framåt. Staten måste både ta och vinna den här kampen. För trygghet har blivit vår tids stora frihetsfråga.
Herr talman, många saker måste nu göras samtidigt och långsiktigt. Tullen får nya verktyg för att bekämpa den gränsöverskridande brottsligheten. Stöldligor som i praktiken tillåts stjäla diesel, bildelar, jordbruksmaskiner och båtmotorer hotar många människors tilltro till rättsstaten. De förnedringsrån som drabbar många unga och den hänsynslösa kriminalitet som riktas mot många äldre kommer tas på betydligt större allvar. Uppgiften att ge alla barn en ärlig chans att lyckas är lika viktig som uppgiften att låsa in de vuxna som har förbrukat förtroendet. De förebyggande insatserna måste därför göras lika systematiskt som de brottsbekämpande. Riktig prevention på ett evidensbaserat sätt förebygger sociala problem och brottslighet. Det brottsförebyggande arbetet ska prioriteras under nästa mandatperiod. De viktigaste brottsförebyggande gemenskaperna är fungerande familjer och ett starkt civilsamhälle. Föräldraansvaret ska stärkas, föräldrastödprogrammen ska bli fler och socialtjänstlagen reformeras så att socialtjänsten får mandat att besluta om fler obligatoriska insatser. Fler öppna stödformer inrättas, exempelvis vid familjecentraler som byggs ut. Det pågående arbetet med att stärka socialt utsatta barns rättigheter ska slutföras. Barns och ungas egna erfarenheter och åsikter ska tas tillvara i det arbetet. Anmälningsplikt införs för skolor att alltid anmäla brott som begås på eller i anslutning till skolan. Staten ska ta ett större ansvar för grovt kriminella ungdomar och ansvaret ska flyttas från kommunernas socialtjänst till kriminalvården. Särskilda ungdomsfängelser inrättas med kriminalvården som huvudman. I decennier har det dödliga våldet mot kvinnor försummats. Förra året mördades 5 kvinnor på 3 veckor. Att stoppa mäns våld mot kvinnor handlar om att bekämpa grova brott, men handlar också om frihet och jämställdhet. Regeringens mycket starka uppfattning är att inga flickor och kvinnor ska tvingas anpassa sina liv efter våldsamma eller kontrollerande män. Vid misstanke om grov kvinnofridskränkning ska det ske obligatorisk häktning och straffen ska skärpas kraftigt. Herr talman, invandringen till Sverige har varit ohållbar. Resultatet har blivit ett farligt utanförskap bland många utrikesfödda, men också bland barn och ungdomar som är födda här i Sverige. Integrationsproblemen påverkar numera hela samhället i form av bostadssegregation och trångboddhet, arbetslöshet och bidragsberoende, hälsoproblem och dåliga skolresultat, brottslighet och utsatthet för brottslighet, hedersförtryck, otrygghet och kränkningar av barns och ungdomars rättigheter. Det har aldrig funnits i Sverige en genomtänkt syn på hur många som kan komma till vårt land och på vilka villkor. Inte heller på vilka spelregler som krävs för att integrera människor in i den svenska gemenskapen när de kommer från länder med helt andra lagar, regler och kulturer. Regeringens besked är att så här kan det inte få fortsätta. Ett paradigmskifte kommer nu ske inom svensk migrationspolitik. Asylrätten kommer upprätthållas genom de bindande internationella regler som Sverige åtagit sig att följa. Utgångspunkten ska vara att skydd för den som flyr en konflikt eller kris ska erbjudas tillfälligt och för den som flyr Sveriges närområde. Sveriges lagstiftning för asylmottagande ska anpassas till att inte vara mer generöst än vad som är en skyldighet för en medlemsstat enligt EU-rätten. Följande reformer kommer att genomföras. Regeringen kommer att införa förstärkta möjligheter till inre utlänningskontroller, skärpta villkor för familjeåterförening och stimulanser för frivillig återvandring. Arbetet för att införa transitcenter påbörjas. Skärpta krav införs för medborgarskap och återkallande av uppehållstillstånd ska ske i fler fall. En utredning ska analysera förutsättningarna att införa möjligheten att utvisa utländska medborgare som visar bristande vandel, till exempel samröre med kriminella, våldsbejakande eller extremistiska organisationer eller andra miljöer som hotar grundläggande svenska värden. Reformer genomförs som minskar risken för att människor söker sig just till Sverige av ekonomiska skäl.
En utredning får i uppdrag att föreslå en modell för successiv kvalificering in i svenska välfärdsförmåner genom till exempel arbete eller medborgarskap. Rätten till ekonomiskt bistånd tas bort för den som vistas olovligen i landet. Högre aktivitetskrav ska ställas för försörjningsstöd och etableringsstöd. En översyn ska göras av asylprocessen i syfte att stärka kvalitet, enhetlighet och rättssäkerhet. I översynen ska bland annat ingå kriterier för offentliga biträden och bedömningen av ärenden gällande bland annat konvertiter och hbtq-personer. Regeringen kommer att skärpa villkoren för arbetskraftsinvandring bland annat genom högre inkomstkrav och förbud mot spårbyte för att motverka fusk. Detta samtidigt som reglerna för den högkvalificerade arbetskraftsinvandringen, utländska forskare och doktorander förbättras för att stärka Sveriges konkurrenskraft som forskningsnation. En utredning tas fram med ett förslag på nationellt tiggeriförbud. En folkräkning ska genomföras och samordningsnummer som inte bekräftas ska återkallas. Ökad användning av biometriska data i utlänningsärenden och åtgärder prioriteras som ökar andelen verkställda utvisningar. Förstärkta möjligheter införs för inre utlänningskontroll. Herr talman, det här är en regering för alla som anstränger sig och för alla som vill göra rätt för sig, oavsett om man har invandrat till Sverige eller om man är född här. Människor har under årets lopp kommit hit och bidragit med kunskap, entreprenörskap och skattepengar. När integrationen till det svenska samhället fungerar, då skapas ett rikare, tolerantare och mer framgångsrikt samhälle. Men Sverige, vi får aldrig vara toleranta mot intoleransen. Alla som kommer till Sverige ska naturligtvis också bli en del av det svenska samhället. En utredning tillsätts med uppdraget att förändra reglerna om samhällsorientering för nyanlända och samhällsintroduktion för asylsökande. Krav på att lära sig svenska och på egen försörjning införs för att få svenskt medborgarskap. Samhällets kontaktyta med barn och deras familjer ska bli större. Programmen hos BVC utökas i de utsatta områdena, bland annat genom obligatorisk språkscreening och språkförskola införs. Regeringen intensifierar arbetet mot hedersförtryck. Oskuldskontroller, oskuldsoperationer och oskuldsintyg kriminaliseras. Insatserna för plötsligt försvunna barn ska förstärkas och vite kunna utdömas för vårdnadshavare som inte medverkar till att barnen återförs. Äktenskap mellan kusiner ska inte vara tillåtet. Fler som döms för hedersrelaterade brott kommer att utvisas ur landet. Herr talman, för 4 decennier sedan genomförde Sverige en unik utbyggnad av kärnkraften som ledde till en elektrifiering som då saknade motstycke i världen. Fram till det nyligen så var Sverige självförsörjande på el. Alla årets dagar, alla dygnets timmar. Totalt 6 fungerande kärnkraftsreaktorer har sedan dess lagts ner av politiska skäl. Denna regerings uppfattning är att det var dåligt för näringslivet, dåligt för klimatet, dåligt för hushållsekonomin och dessutom dålig säkerhetspolitik. De besluten gör nu framförallt södra och mellersta Sverige sårbart för kontinentens elpriser. Det svenska energisystemet måste återuppbyggas samtidigt som den akuta elkrisen mildras för svenska hushåll och företag. Riskerna just nu är mycket stora. Energipolitikens mål är att Sverige går från hotande elunderskott till ett överflöd på fossilfri el. Svensk internationell konkurrenskraft bygger på god tillgång till prisvärd energi. Klimatomställningen och säkerhetspolitiken är nu 2 stora internationella faktorer som tillkommer. Varken Sverige eller Europa kan tillåtas vara beroende av rysk energiproduktion. På kort sikt måste risken undanröjas för akuta ekonomiska problem när hushåll och företag själva tvingas bära hela kostnaden för den misslyckade energipolitiken. Regeringen kommer därför införa ett högkostnadsskydd. Samtidigt vidtas breda åtgärder för att minska energianvändningen i syfte att minska risken för oplanerade avbrott.
Regeringen avser förstärka och bredda stödet till energieffektiviseringar för privatpersoner. För det andra kommer regeringen omedelbart ge Svenska kraftnät ett förtydligat mandat att upphandla planerbar elproduktion där den bäst behövs för att öka elproduktionen och utreda möjligheten att återstarta planerbar elproduktion i södra Sverige. Priskonsekvenserna måste mildras. All ny elproduktion som stärker kraftsystemet och som bidrar till snabb expansion av kraftsystemet behövs. Det gäller även vind och sol. Omprövningen av vattenkraftens miljötillstånd pausas. Strömmande vatten och fiskvandringsvägar ska återskapas med hänsyn tagen till elproduktionen. För det tredje kommer regeringen understryka energipolitikens betydelse för klimatpolitiken. Det energipolitiska målet ändras från 100% förnybart till 100% fossilfritt. Förutsättningen för att behålla, utveckla och bygga ut svensk kärnkraft förbättras radikalt för att både tillgodose hushållens och den gröna omställningens massiva behov av ren svensk el. Regeringen återkommer med förslag på kreditgarantier för nybyggnation av svensk kärnkraft samtidigt som lagändringar görs för att möjliggöra ny kärnkraft bland annat genom kortare tillståndsprocesser och administrativa snabbspår. Förbuden i miljöbalken mot nya reaktorer på nya platser och förbuden mot fler än 10 reaktorer i samtidig drift tas bort. Vattenfall ska få ägardirektiv att påbörja planeringen och upphandlingen av ny svensk kärnkraft. Herr talman, landsbygdens utveckling är avgörande för hela Sveriges framgång. Här har regeringen ett samlat fokus. Hela Sverige måste få förutsättningar att leva. Möjlighet att resa till jobbet och med familjen är grundläggande. Reduktionsplikten sänks till EU:s lägsta nivå den 1 januari 2024 och gäller under mandatperioden. Det svenska skogsbruket är centralt för svensk klimatarbete. Den växande skogen är avgörande för biologisk mångfald. Regeringen kommer helhjärtat att stå upp för ett hållbart svenskt skogsbruk med omsorg för kommande generationer. Skyddet för äganderätten ska stärkas inom vissa områden. Konkurrenskraften för den svenska livsmedelsproduktionen ska stärkas. Behoven inom den svenska infrastrukturen är stora och underhållet är eftersatt. Satsningar på järnvägen ska i första hand underlätta för arbetspendling och godstrafik som stärker jobb och tillväxt. Miljöproblemen är en av vår tids stora gränsöverskridande frågor. Sveriges klimat- och miljöpolitik ska vara ambitiös. Ett program för internationella klimatinvesteringar i enlighet med Parisavtalets artikel 6 utvecklas. Investeringarna bidrar till att nå det svenska klimatmålet om netto nollutsläpp 2045. Stora satsningar på laddinfrastruktur genomförs, liksom på teknik för koldioxidinfångning. Särskilda insatser görs också för att motverka övergödning av Östersjön och för att flytta ut gränsen för storskaligt trålfiske. Herr talman, vi står nu inför de största utrikes-, säkerhets- och försvarspolitiska prövningarna i modern tid. Ryssland utmanar den fria världen med auktoritär inrikespolitik och aggressiv utrikespolitik. Genom sitt orättfärdiga och olagliga anfallskrig mot Ukraina har Ryssland brutit freden i Europa. Ett angrepp på såväl den internationella rättsordningen som möjligheterna till ett effektivt mellanstatligt samarbete. Det ryska kriget mot Ukraina har lett till att EU och NATO under besvärliga omständigheter uppvisat enighet, solidaritet och beslutsamhet. Det är ett styrkebesked från de västliga demokratierna. Utrikes- och säkerhetspolitiken måste i denna farligare tid omorienteras för att möta de hot som Sverige och Europa nu står inför. Rysslands anfallskrig och försvaret av Ukrainas frihet och suveränitet är de närmaste årens mest definierande utrikespolitiska uppgifter. Givet detta så kommer regeringen att föra en i första hand svensk och europeisk utrikespolitik.
Att värna svenska intressen och att stå upp för demokratiska värderingar är själva kärnan i denna politik. Lika självklart som att Sverige alltid eftersträvar dialog för att bidra till att lösa motsättningar kommer vi aldrig tveka att i handling tillvarata våra egna vitala intressen. Svensk utrikespolitik förs bäst tillsammans med länder som delar våra grundläggande värderingar. Det sker inom EU och inte minst tillsammans med våra nordiska och baltiska grannar. Ett närmare och starkare nordiskt samarbete är avgörande såväl för vår regions samlade inflytande i EU som för vårt eget bidrag till säkerhet inom ramen för det kommande NATO-medlemskapet. Det regelbaserade internationella systemet, respekten för FN-stadgan och skydd för mänskliga rättigheter är fortsatt grundläggande för utrikespolitiken. Vi tar detta för givet samtidigt som miljoner iranier just nu kämpar för sin frihet. Sverige kommer aldrig acceptera att aggressiva stater kränker demokratiska länders frihet och självbestämmande. Makt går inte före rätt. Herr talman, Kinas nya tonläge mot Taiwan inger oro. Hot om militärt våld är oacceptabelt. Det gäller alla länder och alldeles särskilt för permanenta medlemmar i FNs säkerhetsråd. Sveriges relation till Kina bör vara förankrad i en gemensam europeisk strategi med en tydlig transatlantisk länk. Vi står inför tre centrala utrikes-, försvars- och säkerhetspolitiska uppgifter under den kommande mandatperioden. För det första, att tillsammans med Finland fullfölja anslutningsprocessen till NATO, stärka det svenska försvaret och leva upp till våra förpliktelser som medlem och systematiskt integrera oss in i NATOs olika strukturer. Detta paradigmskifte för den svenska försvars- och säkerhetspolitiken kommer att vägleda regeringens arbete. Regeringen kommer därför att såväl före som efter NATO-anslutningen målmedvetet fullfölja trepartsöverenskommelsen mellan Sverige, Turkiet och Finland. Deltagande i terroristorganisationer kommer att förbjudas. Samarbetet med Socialdemokraterna och Centerpartiet i NATO-frågan fullföljs. Den breda enigheten i NATO-frågan är en styrka för Sverige. Sverige kommer som medlem i NATO att bidra till hela alliansens säkerhet. Vi har unika förmågor på marken, såväl som på och under vattnet och i luften. Uppbyggnaden av totalförsvaret måste intensifieras. Samtliga försvarsgrenar ska stärkas och en kontinuerlig anpassning måste göras till den snabba tekniska utvecklingen. Försvarsindustrin har länge varit en tillgång för Sverige och genom NATO-medlemskapet blir den nu en tillgång för fler. Sverige ska uppnå sin förpliktelse om försvarsanslag som motsvarar målet om 2% av BNP så snart som möjligt, men senast 2026. Beräkningsgrunden för 2%-målet anpassas till NATOs. Vi kommer, bland annat i försvarsberedningen, söka brett politiskt stöd för vägen dit. Även de civila delarna av totalförsvaret är eftersatta. Motståndskraften mot hybridhot ska öka. Cybersäkerheten måste förbättras. Därför kommer ansvaret för civilt försvar och krisberedskap flyttas från Justitiedepartementet till Försvarsdepartementet. En särskild minister för civilt försvar kommer att utses. För att samordna Sveriges säkerhetspolitiska agerande inrättas ett nationellt säkerhetsråd under statsministerns ledning efter internationell förebild. En ny nationell säkerhetsstrategi tas fram. Den utgör i sin tur grunden för det försvarsbeslut som regeringen planerar att förelägga riksdagen. Inom kort kommer regeringen också att utse den första nationella säkerhetsrådgivaren som bland annat ska leda säkerhetsrådets operativa arbete. Den andra centrala uppgiften, herr talman, är att axla rollen som EUs ordförandeland från och med den 1 januari 2023. EU är Sveriges viktigaste utrikespolitiska plattform och helt avgörande också för Sveriges ekonomi. Sverige ska vara en aktiv, engagerad och pådrivande medlem i EU före, under och efter ordförandeskapet.
De svenska riksdagspartierna har i brett samförstånd pekat ut områden som särskilt prioriterade för vårt ordförandeskap. Det handlar om att skapa säkerhet för Europas medborgare och att gemensamt stödja Ukraina. Lika viktig är energiförsörjningen, klimatomställningen och att stärka unionens konkurrenskraft. Inte minst genom ett större fokus på digitalisering och teknologi i samverkan med inte minst USA. Som en öppen, exportberoende ekonomi ligger det i Sveriges intresse att stärka EUs inre marknad, den digitala inre marknaden och EUs ställning som handelsblock. För det tredje måste vi ge mesta möjliga stöd till det krigsdrabbade Ukraina. Politiskt, ekonomiskt, säkerhetsmässigt. En långsiktig och sammanhållet program för såväl civil återuppbyggnad som för militärt stöd utformas. Detta inkluderar överföring av mer kvalificerade vapensystem. Svensk biståndspolitik är fortsatt generös. Biståndsramen sätts för 3 år men frikopplas från BNI. Det ska vara resultaten som räknas, inte ett utbetalningsmål. Kärnstödet riktas om från multilaterala organisationer till civilsamhället. Utöver ökat stöd i Ukraina görs tematiska prioriteringar med fokus på humanitärt stöd, fattigdomsbekämpning och hälsoinsatser för de allra mest utsatta. Demokratibistånd och till människorättsförsvarare och demokratikämpar. Utökat och effektiviserat klimatbistånd samt till kvinnors och flickors rättigheter och möjligheter. Biståndspolitiken är också ett verktyg för att motverka irreguljär migration, öka återvändandet och bidra till ett effektivt arbete för frivillig återvandring. Biståndet ska även rymma effektiva åtgärder för att minska grundorsakerna till migration. På längre sikt är det handel och ekonomisk utveckling som är vägen från fattigdom till välstånd. I regeringen sammanförs därför ansvaret för utvecklingsbistånd och utrikeshandel till ett statsråd. Den tillträdande bistånds- och utrikeshandelsministern ges ett särskilt ansvar för det samlade svenska stödet till återuppbyggnaden av Ukraina. Herr talman, utbildning och forskning av hög kvalitet är helt avgörande för Sveriges välstånd. Efter flera år med fallande resultat har de stora reformerna som genomfördes under alliansregeringen långsiktigt burit frukt. Samtidigt har den svenska skolan allvarliga problem. Många barn börjar sin skolgång med bristande språkkunskaper och svagt stöd hemifrån. Integrationen ställer helt nya krav på skolpolitiken, men barn får aldrig användas som integrationsverktyg. Det statliga ansvaret stärks för att öka likvärdigheten. Steg tas för att införa nationellt bindande skolpengsnorm. Nationella satsningar görs på läroböcker. Skolans styrdokument ska reformeras med fokus på lärande och faktakunskaper. För att hjälpa elever i behov av stöd tillförs fler speciallärare och fler elever ska få undervisning i särskilda undervisningsgrupper. Samtidigt görs satsningar på fler spetsklasser. Skolor ska ha behörighet att föreskriva extra studietid för de elever som behöver stöd utanför ordinarie undervisningstid. Lovskola ska erbjudas från lägre årskurser, vilket förutsätter både regeländringar och statsbidrag. En utredning ska se över modersmålsundervisningen. Rektors ansvar att upprätthålla trygghet och studiero ska skrivas in i skollagen. Skolledningen ska ha mandat att besluta om ordningsregler. Lärarnas auktoritet ska stärkas och den administrativa bördan ska minska. En bred översyn görs i syfte att frigöra arbetstid för planering och undervisning. Skollagens långtgående krav på elevnära dokumentation begränsas. Karriärtjänstreformen utvecklas. Det unika svenska friskolesystemet ska utvecklas genom konkreta reformer. Nationella kvalitetskrav ska införas och digitala nationella prov som rättas centralt ska påskyndas. Skolvalet blir obligatoriskt och kötiden kortas betydligt jämfört med idag. En sanktionstrappa införs med höjda viten, sanktionsavgifter samt byte av ledning eller tvångsförvaltning. Skolinspektionen ska stärka sin granskning av skolor med konfessionell inriktning. Krafttag ska tas mot extremism och islamism. Vinstutdelning ska inte förekomma under de första åren efter att en skola har startats eller köpts av nya ägare. Syftet är att garantera långsiktigt ägande
och att de som startar eller förvärvar en friskola har tillräcklig ekonomisk styrka. En insynsprincip i fristående skolor införs som motsvarar dagens offentlighetsprincip. Behovet av kvalificerad arbetskraft är idag akut i många branscher. För att säkra kompetensförsörjningen ska utbildningsutbudet, i synnerhet inom vuxenutbildningen, i högre grad anpassas efter arbetsmarknadens och de yrkesverksammas behov. Yrkeshögskoleutbildningen förstärks med fokus på kvalitet. Universitet och högskolor bidrar starkt till samhällets utveckling och näringslivets konkurrenskraft. Bildningsbegreppet är viktigt och ska inte ställas i motsats till yrkesskicklighet och anställningsbarhet. Universitet och högskolor ska styras mer utifrån principer av utbildningskvalitet och vetenskaplig excellens än av rena volymmål. Vetenskap och forskning ska alltid stå fri från politisk styrning. Herr talman, den svenska hälso- och sjukvården har mycket hög kvalitet när man får tillgång till den. Sedan 2014, redan före pandemin, har vårdköerna fördubblats. Köerna till barn- och ungdomspsykiatrin tredubblades under motsvarande period. Färre än hälften av alla kvinnor med bröstcancer får vård i tid. Och inte ens var tredje man med prostatacancer. Det är ett stort misslyckande. Regeringen avser att söka att öka det nationella ansvaret för vården. Det behövs mer nationellt ledarskap. En utredning tillsätts om för- och nackdelar med att långsiktigt införa ett delvis eller helt statligt huvudmannaskap. En gemensam nationell digital infrastruktur genomförs. En nationell vårdförmedling i statlig regi ska inrättas där ledig kapacitet redovisas och patienter ges möjlighet att söka vård i hela landet. En nationell långsiktig strategi för att ta fram fler vårdplatser tas fram. En omfattande utbyggnad av primärvården påbörjas med målet att fler allmänspecialister och distriktssköterskor ska finnas inom primärvården. Rätten till en fast läkarkontakt ska följas upp. En särskild satsning görs på jämlik, nära och patientsäker vård i hela landet med särskilt fokus på landsbygd och glesbygd. En särskild satsning görs också på cancer- och barncancervården inklusive eftervård och rehabilitering. En utredning tillsätts för att stärka tandvårdens högkostnadsskydd för att mer efterlikna det som finns i övrig vård. Äldre med sämst munhälsa ska prioriteras. Personer med funktionsnedsättning ska kunna vara fullt delaktiga i samhället utan att utsättas för diskriminering. Att integrera funktionsrättsperspektivet i fler politik- och samhällsområden är fortsatt i fokus. Åtgärder för ett statligt helhetsansvar för personlig assistans inom ramen för LSS ska övervägas. En större satsning genomförs riktat mot mer jämställd vård, kvinnosjukdomar och forskning om kvinnors sjukdomar och hälsa. Unga kvinnor ska inte behöva acceptera att det är normalt att leva med smärta. En speciell satsning görs inom vård för migrän, endometrios och klimakterievård. Lagstiftningen ändras så att möjligheten att göra abort även i hemmet tillåts. En nationell förlossningsplan tas fram för att öka tillgängligheten och minska regionala skillnader. Så många födande kvinnor som möjligt ska ha tillgång till ett barnmorsketeam före, under och efter förlossningen. Få frågor, herr talman, är så viktiga som att tidigt nå barn och ungdomar som lider av psykisk ohälsa. Statistiken är illa nog. Men för den som i sin närhet har någon med psykisk ohälsa är detta inte all statistik utan djup, personlig tragik. Vi är många som själva har upplevt det allra värsta i vår omedelbara närhet. En lagstadgad vårdgaranti införs med innebörden att barn som behöver hjälp och stöd ska få det inom 30 dagar. Elevhälsan ska stärkas. Varje skola ska ha skolhälsovård och en elevhälsogaranti införs. Den nya nationella strategin för psykisk hälsa och suicidprevention ska redovisas senast den 1 september 2023. Ett nationellt forskningsprogram ska inrättas. En nationell samordnare med samlat ansvar för det suicidpreventiva arbetet ska inrättas. Uppföljning av patienter med suicidalt beteende ska bli en självklar del av vårdprocessen. Varje gång en människa avslutar sitt liv ska en haverikommission tillsättas för att socialtjänst, skola, polis och sjukvård ska kunna göra en utredning och dra lärdomar för framtiden.
till nytta för andra. Herr talman, psykisk ohälsa handlar om lagar och regler, men också om medmänsklighet. Fler måste bry sig och visa att de bryr sig. Fler behöver orka prata om psykisk ohälsa och göra insatser för varandra. Politiken kan göra mycket mer, men politiken kan inte göra allt. Den svenska idrottsrörelsens betydelse för folkhälsa och sammanhållning kan inte överskattas. Regeringen avser göra flera satsningar under mandatperioden. Herr talman, fria medier, obunden forskning och ett levande kulturliv är omistliga beståndsdelar i det öppna samhället. Kulturen och dess utövare är en omistlig del av det civila samhället, håller det demokratiska samtalet levande. Regeringens kulturpolitik vägleds av flera viktiga riktmärken. En är principen om armlängds avstånd som fredar kultursektorn från politisering och otillbörlig styrning. Både kvalitet och tillgänglighet ska premieras. Kulturskapares villkor ska förbättras genom fler långa stipendier och mer gynnsamma förutsättningar för egenföretagande. Sverige ska stå upp för det fria ordets ambassadörer. Regeringen kommer att fortsätta arbetet för att uppnå frigivning av journalisten Dawit Isaak och förläggaren och poeten Gui Minhai. Och vi kommer göra det både enskilt och i samarbete med andra demokratier. Lärdomar kommer dras av den granskning som publiceras inom kort. Kulturen och vår gemensamma historia utgör grunden för vår kollektiva identitet. Den skapar sammanhållning och ökar vår förståelse för varandra. Fristående expertkommittéer ska ta fram förslag på en svensk kulturkanon. Ett utredningsarbete ska genomföras för att säkerställa att organisationer som tar emot medel från Allmänna arvsfonden följer demokratiska värderingar. En stark demokrati förutsätter en mångfald av starka, fria och oberoende medier. Public service-mediernas långsiktiga finansiering vidmakthålls och värnas som en del av den demokratiska infrastrukturen. Det är inriktningen för tillståndsperioden 2026-2033. Den pågående grundlagsutredningen, som bland annat syftar till att stärka domstolarnas oberoende, ska fullföljas utifrån gällande direktiv. En ny grundlagsutredning ska tillsättas för att bland annat utreda hur aborträtten kan stärkas genom att kvinnans rätt till abort ges skydd i regeringsformen. Tjänstemannaansvar ska införas. Arbetet mot antisemitism ska prioriteras och en utredning ska se över förbud mot utländsk finansiering av trossamfund för att motverka bland annat islamism och separatism. I Sverige har alla rätt att vara den man är. Älska vem man vill. Regeringen står upp för hbtq-personers rättigheter oavsett vem som hittar sätt att inskränka eller kränka dem. Ett förslag att förbjuda omvändelseterapi som sker under hot eller tvång ska utredas. Herr talman, regeringen tar över ansvaret för ett fantastiskt land. Vi bär nu alla och på olika vis ansvar för Sveriges framtid. Men vi lär också av Sveriges historia. Sverige mötte oljekrisen på 70-talet med en helt ny energipolitik, bröt kopplingen mellan tillväxt och ökande utsläpp och blev en av världens första nästan helt fossilfria industrinationer. Efter 80-talets överbudspolitik såg vi sanningen i vitögat gemensamt och la på 90-talet om kursen till strama budgetramverk, låg statsskuld, välskötta offentliga finanser. När en halv miljon människor hade förtidspensionerat och Sverige hade dubbelt så många sjukskrivna som andra länder så återupprättade vi på 00-talet idén om arbetslinjen. Jag är övertygad om att det nu är dags igen. Vi står inför en ny, historiskt viktig uppgift för vårt land. Jag vill därför be det svenska folket idag om att förbereda sig på tuffa tider. Men jag kan också lova
att den nya regeringen kommer göra allt som står i vår makt för att vara goda ledare på vägen. Det offentliga finns till för att tjäna medborgarna. Aldrig tvärtom. 4 samarbetspartier gick till val på att tala ärligt om situationens allvar och sökte mandat för förändring och för att börja lösa Sveriges allvarliga problem. Vi är ödmjuka inför uppgiftens storlek, men vi är också beslutsamma i att ta oss an uppgiften. Sverige ska vara ett land där lagen och jämställdheten gäller alla. Ett land där alla barn får se sina föräldrar gå till jobbet. Där det alltid lönar sig att arbeta och göra sitt allra bästa. Ett land där klimatsmart, vind, vatten och kärnkraft ger ren, stabil, billig el. Ett land där gröna innovationer, världsledande utbildning och forskning, nya jobb, inte kravaller och dödsskjutningar, ger oss stora rubriker utomlands. Det Sverige som vi älskar har präglats av dynamiken mellan frihet och ansvar. Friheten att bestämma över sitt eget liv. Att gå sin alldeles egna väg. Men också plikten att ta ansvar för varandra eftersom ensam inte alls alltid är stark. Frihet och ansvar är djupt kända svenska ledstjärnor. Min regering kommer att navigera landet efter de ledstjärnorna. Tack, herr talman. Tack för det. Låt mig då, herr talman, till sist anmäla de statsråd som tillsammans med mig kommer att ingå i regeringen. EU-minister och statsråd i statsrådsberedningen blir Jessica Roswall. Justitieminister och chef för justitiedepartementet blir Gunnar Strömmer. Migrationsminister och statsråd i justitiedepartementet blir också Maria Malmer Stenergard. Utrikesminister och chef för utrikesdepartementet blir Tobias Billström. Bistånds- och utrikeshandelsminister, statsråd i utrikesdepartementet, är även Johan Forsell. Försvarsminister och chef för försvarsdepartementet blir Paul Jonsson. Minister för civilt försvar och statsråd i försvarsdepartementet blir även Carl-Oskar Bolin. Socialminister och chef för socialdepartementet blir Jakob Forssmed. Sjukvårdsminister, statsråd i socialdepartementet, blir även Acko Ankarberg. Socialtjänstminister och statsråd i socialdepartementet blir Camilla Waltersson Grönvall. Äldre- och socialförsäkringsminister, statsråd i socialdepartementet, blir Anna Tenje. Finansminister och chef för finansdepartementet blir Elisabeth Svantesson. Finansmarknadsminister och statsråd i finansdepartementet blir också Niklas Wykman. Civilminister och statsråd i finansdepartementet blir Erik Slottner. Utbildningsminister och chef för utbildningsdepartementet blir Mats Persson. Skolminister och statsråd i utbildningsdepartementet blir Lotta Edholm. Energi- och näringsminister och chef för klimat- och näringslivsdepartementet samt vice statsminister blir Ebba Busch. Klimat- och miljöminister och statsråd i klimat- och näringslivsdepartementet är även Romina Pourmokhtari. Kulturminister och chef för kulturdepartementet blir Parisa Liljestrand. Arbetsmarknads- och integrationsminister och chef för arbetsmarknadsdepartementet blir Johan Persson. Jämställdhetsminister och biträdande arbetsmarknadsminister i samma departement blir Paulina Brandberg. Landsbygdsminister och chef för landsbygds- och infrastrukturdepartementet blir Peter Kullgren. Infrastruktur- och bostadsminister i samma departement blir Andreas Karlsson. Herr talman, riksdagen kommer på sedvanligt sätt underrättas om departementsförändringarna. Tack!
Kammaren ajourneras nu till klockan 13 då det är dags för val. Där hörde vi statsminister Ulf Kristersson läsa upp sin regeringsförklaring och berätta om vem som kommer bli minister i den nya regeringen. Ja, Elisabeth Marmorstein, du sitter med mig här. Det finns ganska mycket att kommentera och prata om nu. Hela regeringsförklaringen som tog sin tid, den var rätt lång. Ja. Det var den verkligen. Och många olika områden. Vi ska väl inte grotta ner oss i alla områden, men vi kan ta upp det som är lite nytt och lite intressant. Men först måste vi ändå prata om ministrarna. Ja. Det måste vi ju. Ja. Och här var det några saker som, ja, vi har ju varit många som har spekulerat, men det var ju några saker som vi inte kunde, eller ja, mycket vi inte kunde räkna ut här. Till exempel att Johan Persson blir arbetsmarknads- och integrationsminister. Många trodde ju att han skulle bli utbildningsminister. Det blir ju istället den ekonomisk-politiska talespersonen för Liberalerna, Mats Persson. Sen utrikesminister är ju en tung post och där har Kristersson bestämt att där ska Tobias Billström få. Tobias Billström har ju lång ministererfarenhet. Han var ju migrationsminister i Reinfeldts båda regeringar. Och ingen comeback för Carl Bildt. Det spekulerades ju. Carl Bildt. Nej, en annan som har funnits med i spekulationerna för den posten är ju Henrik Landerholm som är generaldirektör för Myndigheten för psykologiskt försvar. Och även att han kanske skulle bli försvarsminister, men han finns inte med alls på den här listan. Alls. En gammal barndomsvän till Ulf Kristersson. Ja, försvarsminister blir då Pål Jonsson, som ju är Moderaternas försvarspolitiska talesperson idag. Jag vet inte om vi ska ta dem hela från början. Ja, men det kan vi väl göra. Vi kan väl börja högst uppifrån så drar vi igenom här med lite korta kommentarer. Det tycker jag är en bra idé. Ja. Ulf Kristersson, statsminister, det visste vi redan. Sen igår och kanske sen i fredags. Rast vidare till EU-minister vid statsrådsberedningen, det är Jessica Rosvall. Ja, hon har ju varit ordförande, eller förlåt, vice ordförande i EU-nämnden och är väl ordförande just nu då efter valet. Så att Moderat. Säga. Moderat, precis. Mm. Arbetsmarknadsdepartementet var vi inne på Johan Persson som blev arbetsmarknads- och integrationsminister. Och sen Paulina Brandberg. Ja, det är nog en person som en del inte känner till, tror jag. Så kan det vara. Hon kandiderade till riksdagen. Hon är tidigare åklagare. Står så vitt jag vet nära Johan Persson. Hon blir jämställdhets- och biträdande arbetsmarknadsminister. Då ska vi gå ner till Nooshi Dadgostar som finns med oss här och nu. Tänker du om vi börjar med ministrarna, några överraskningar? Jag behöver titta närmare på vilka de här personerna är. Uppenbarligen så är det ju några som har blivit köpta av den här regeringen för att rusta fram den, bland annat Liberalerna då. Så vi får titta närmare på den här ministerlistan för att se vad som finns där. Och vad tänkte du när du lyssnade på Ulf Kristerssons regeringsförklaring? Nej, men jag noterade att Ulf Kristerssons regeringsförklaring var väldigt lång och han malde på där utan att med ett ord nämna de stora neddragningarna i vården och i skolan och omsorgen som kan komma redan om några månader. Det är häpnadsväckande att han lyckas tala om stora skattesänkningar för lönsamma konsultbyråer men inte med ett ord nämna vad som händer i våra skolor just nu. Var det någonting du tyckte var bra i regeringsförklaringen? Det var inga nyheter kan jag konstatera för mig. Det enda som kanske nämndes var att pensionsgruppen verkar nu breddas till alla partier i riksdagen. Och det är såklart bra därför att Vänsterpartiet är det parti som har fått upp pensionerna mest av alla. Och det är bra om vi får sitta med kring bordet och fortsätta med det arbetet. Tack så mycket. Nooshi Dadgostar där, Vänsterpartiets partiledare. Och så här kommer det bli nu, att vi kommer bolla ner till riksdagen fram och tillbaka för att prata med politiker, både oppositionspolitiker och de framtida ministrarna. Och nu har vi Magdalena Andersson med oss, för detta statsminister. Magdalena Andersson, vad säger du om den här regeringsförklaringen? Nej, men jag gratulerar naturligtvis Ulf Kristersson till att nu bli installerad som Sveriges statsminister, men jag saknar ju tre saker i regeringsförklaringen. Det första är ju välfärden. Alltså kommunerna och regionerna som är ansvariga för skola, sjukvård och äldreomsorg, de har väldigt tuffa tider här. Och här kom, det fanns ju inte med överhuvudtaget. De behöver ju stora ekonomiska tillskott för att vi inte ska se stora besparingspaket.
Det andra är ju nyrekryteringen till gängen. Och här är det ju walkover på det. Här finns ju inga nya förslag om hur man ska stoppa nyrekryteringen. Det är viktigt med hårda straff. Där fortsätter de ju vår politik med att skärpa straffen. Men man måste ju också stoppa nyrekryteringen. Och det tredje är ju det stora vallöftet om högkostnadsskydd från 1 november som ju inte fanns med i regeringsförklaringen. Och det är ett väldigt tydligt löftesbrott. Fast de inte gillar det? Ja, naturligtvis att de ska ta vidare processen kring vår NATO-ansökan och fortsätta stötta Ukraina. Det är viktiga besked. Och Kristersson sa att det kommer bli sämre. Nu har jag svårt att höra. Vad tyckte du om den ministerlista som presenterades? Ja, men det ska vi naturligtvis titta noggrant. Alla de här kommer ju behöva jobba hårt för Sveriges bästa. Men det är klart att vara energiminister när man börjar med att svika det stora vallöftet om ett högkostnadsskydd 1 november, det är ingen rolig uppgift. Sen så lägger ju Ebba Busch tydligt skulden åt ert håll och säger att ni inrättade så att det här inte skulle gå genomföra. Men det har ju inte kommit någon ny information sedan de kom med det här i anledningsstand orealistiska vallöftet. Det visste ju hon om. Så att det är helt deras egen förskyllan och allvarligt talat. Som nyutnämnd minister kan man ju inte skylla sina egna orealistiska vallöften på den avgående regeringen. Det är svagt. Märta Stenevi kallar den här regeringsförklaringen för defensiv på Instagram. Skulle du hålla med om det? Jag inte minst när det gäller viktiga områden som välfärden. Där ju skolan, sjukvården och äldreomsorgen, de kan ju inte stå inför stora besparingar nu. Utan här måste ju en regering prioritera resurser dit. Budgeten ska inte läggas förrän i mitten av november, så hur kan du vara säker på att det inte kommer satsningar där? Ja, det behöver ju vara omfattande satsningar. Jag utgår från att de gör det, men det var ju ingenting som hördes här inne, så det lät ju inte som att han prioriterade det. Men äldreomsorgen, med de behoven som visades under pandemin, nu personalen som har gått på knäna, de ska ju inte se besparingspaket nu, de behöver ju stöd. Är du oroad för den... Förlåt, vi låter att Aftonbladet gör en fråga. Ulf Kristersson säger att det skulle bli värre innan det blir bättre med gängkriminaliteten. Vad säger du om det? Ja, så lät ju inte före valet. Utan där var ju löften att de snabbt skulle stoppa skjutningarna. De har också före valet lovat att man ska ha ett högkostnadsskydd på plats 1 november. Så att här verkar ju tyvärr vara så att man jobbar på det sättet som Johan Persson har varit väldigt öppen med. Att man säger en sak före valet och sen blir det något annat sen. Det är mycket som kommer ta tid. Hur tolkar du det? Det är klart att en del frågor tar ju tid. Du behöver ju ha utredningar och för att sen ha ett ordentligt beslutsunderlag. Och det är ju en viktig del av den svenska förvaltningsordningen. Men med högkostnadsskyddet, då har man ju lovat hela svenska folket att det ska vara på plats den 1 november. Och sen redan innan man kliver in i regeringskansliet så säger man att man inte kan leverera på det. Det är svagt och jag är bekymrad för att det minskar ju tilltron till inte bara Jimmy Åkesson och Kristersson utan till politiken i stort. Språkscreening för förskolebarn, vad tycker du om det? Ja, vi får se exakt hur det kommer att utformas. Det viktiga är ju naturligtvis att barn får det stöd de behöver för att lära sig svenska språket. Magdalena Andersson. Vad säger du om regeringsbildningen som presenterades? Nej, men alla de här ministrarna kommer ju få jobba hårt. Men det är klart att vara den minister som får kliva in och inte leverera på det stora vallöftet om högkostnadsskydd 1 november. Ja, det är ju ingen rolig uppgift. Då så. Magdalena Andersson, du har lyssnat på regeringsförklaringen här. Vad var din spontana reaktion? Jag har gratulerat Ulf Kristersson naturligtvis nu till att han är statsminister. Det är viktigt att vi har en ny statsminister på plats. Men jag saknar ju tre saker. Det första är ju välfärden, skolan, sjukvården, äldreomsorgen. De står ju nu inför väldigt tuffa ekonomiska tider. Och här måste en regering prioritera det så att vi inte kommer se stora besparingspaket. Men där ekade det väldigt tomt i regeringsförklaringen. Det andra är nyrekryteringen till gängen. Man vill ju fortsätta vår politik med att skärpa straffen och det tycker jag är bra. Men det är väldigt tunt när det handlar om att också stoppa nyrekryteringen. Och det är bara så som vi långsiktigt kan få bukt med gängen. Och det tredje är ju högkostnadsskyddet för el som man ju har lovat hela svenska folket att det ska vara på plats den 1 november. Det hördes ju inte i regeringsförklaringen utan här tycks man ju stå inför ett löftesbrott redan innan man ens har klivit in i regeringskansliet. Men när det gäller att förebygga gängkriminalitet så var det ju inte förrän ett par veckor före valet som du gick ut och sa att för varje krona man satsar på polisen ska man satsa då förebyggande inom socialtjänsten. Det har ni haft ganska många år på er att införa. Borde inte ni ha satsat mer förebyggande tidigare?
Jag blev ju statsminister för 10 månader sedan och då var ju en av mina prioriteringar var ju just att vända på varje sten för att bryta den segregation som göder nya generationer in i kriminaliteten. Och sen dess har vi jobbat stenhårt med det och en av de stenarna som vi vände på var ju just att lägga en krona, för varje krona vi läggs på, som läggs på polisen ska vi lägga minst en krona på att bryta segregationen och stoppa inflödet. Och det var ju något som vi gick till val på. Så Magdalena var missnöjd då med den politik som fördes de här tidigare 7 åren? Att man skulle ha gjort mer för att bryta segregationen, det tycker jag absolut. Och det är därför som det är så enormt viktigt att det prioriteras. Men det tycks ju inte Ulf Kristersson göra. Avslutningsvis, ser du några områden för samarbete här med den nya regeringen? De har ju sagt att de vill ta NATO-processen i hamn och det är ju viktigt. Jag menar, vi socialdemokrater, vi kommer ju alltid arbeta för Sverige och svenska folkets bästa också i opposition. Och en av de viktiga frågorna är naturligtvis vårt medlemskap i NATO. Magdalena Andersson, du säger att de tar vid den kriminalpolitiken som ni redan har fört. Har du inga invändningar mot den kriminalpolitiken som den här regeringen nu lägger fram? Återstår att se exakt med vilka förslag de kommer, men vi har ju skärpt 70 straff och kriminaliserat 30 handlingar och har ju också nya förslag som ligger färdiga för en ny regering att ta fram, de mest omfattande straffskärpningar kring gängkriminaliteten till exempel. Och det utgår jag från att de nu också, för de kan vara på plats redan nästa år, att man tar dem vidare. Sen vilka ytterligare förslag de kommer med, det kommer vi ta ställning till ett efter ett. Så du tycker att deras kriminalpolitik är bra då överlag? Det finns saker i den som vi säkert kommer att ha synpunkter på och också motsätta oss. Jag menar, vi kommer alltid stå upp för att Sverige ska fortsätta vara en rättsstat. Så det är en viktig princip som vi aldrig kommer att rucka på. Men att vi ska skärpa straffen mot gängkriminella, ja, men där råder ju ingen konfliktlinje. Men däremot så ekar det ju väldigt tomt nu i regeringsförklaringen på hur man ska göra det som vi ser är minst lika viktigt, nämligen att stoppa nyrekryteringen. Självklart ska gängkriminella sitta bakom lås och bom, men vi måste ju stoppa tillflödet av nya unga killar som då kliver in och tar deras plats. Här finns ju för lite i regeringsförklaringen. Om du skulle sammanfatta, vad tyckte du om den här regeringsförklaringen? Nej, men den ekar ju tomt på viktiga områden. Både vad gäller pengar till skolan, sjukvården och äldreomsorgen, vad gäller att stoppa nyrekryteringen till gängen och vad gäller att leverera på det viktiga vallöftet om ett högkostnadsskydd på el som ska vara på plats 1 november. Liberalerna har ju fått en hel del kritik för att de har gått med på mycket sverigedemokratisk politik. Vilken politik tycker du i det här tidavtalet har ni svårast att ställa er bakom? Det kommer ju vi att, i takt med att de kommer med konkreta förslag, så kommer vi ju vara tydliga med vad vi tycker dåligt. Men jag menar, det är klart det här slottsavtalet, jag menar, det är ju bara en illustration på att det är Jimmy Åkesson som håller i kopplet på den här regeringen. Tack. Mm. Socialdemokraternas partiledare Magdalena Andersson alltså, som nu kommer vara i opposition ett tag framöver. Ja, och ni ser där i tv-rutan att det finns två bilder. Den ena, det är en kamera som står uppställd för en pressträff med Ulf Kristerssons nya regering. Så det är det vi väntar på nu. Och under tiden så kan vi väl återgå då till att prata om nya ministrarna. Vi har hunnit med några. Vi har pratat om statsministern och EU-ministern och arbetsmarknadsministern och jämställdhet och biträdande arbetsmarknadsministern. Nu är vi inne på finansdepartementet, Elisabeth Marmorstein. Jag har ingen överraskning direkt att finansminister blir Elisabeth Svantesson. Det är ingen överraskning överhuvudtaget. Allt annat hade varit en skräll. Sen blir Erik Slottner, kristdemokrat, eller Stockholmspolitiker, han blir civilminister. Och vad gör en civilminister, tror jag många undrar där hemma. Det är en liten anonym post för en del. Ja, det är ju. Det är inte en jättestor portfölj. Man kan ju fylla den med många olika saker. Dagens civilminister heter ju Ida Karkiainen. Vi ska hinna gå igenom dem så vi nu raskar på en smula. Ja. Niklas Wykman, finansmarknadsminister, han är skattepolitisk talesperson idag för Moderaterna. Lång bakgrund, han har varit ordförande i Ungdomsförbundet, han har jobbat på Finansdepartementet under Anders Borg. Sen Försvarsdepartementet, Pål Jonsson blir försvarsminister, försvarspolitisk talesperson.
Och sen inrättar man ju då en ny ministerpost och det är minister för civilt försvar. Och den... Med Carl-Oskar Bohlin. Och där får jag stanna dig för nu har vi Märta Stenevi, Miljöpartiets språkrör, med oss. Ja, du ska säga, vad är din spontana reaktion på den här regeringsförklaringen? Att det var otroligt lite nyheter och att det var väldigt tydligt att den här regeringen som väntat inte styrs ifrån regeringskansliet i första hand utan ifrån Sverigedemokraternas partikansli. Och att det blev väldigt uppenbart idag. En annan mycket tydlig sak som jag noterar är att inte heller idag lyfts klimatkrisen överhuvudtaget som ett problem utan istället ägnas sida upp och sida ner åt hur staten ska kunna subventionera kärnkraft. Min sammantagna bild av den här regeringsförklaringen det är att det är en regering som kommer att ha oerhört stort fokus på repression, på hårda tag, på polisiära insatser, på vapen. Men ingenting på välfärden, ingenting på rättighets- och frihetsfrågor. Och att det kommer att innebära ett väldigt stort skifte. Den totala avsaknaden av klimat- och miljöåtgärder är anmärkningsvärd och likaså det faktum att man nu både skär ner biståndet, riktar om det till Europa och i samtidigt gör det till en funktion för att motverka migration. Det är anmärkningsvärt och det är ett stort skifte i svensk internationellt arbete. Ulf Kristersson läste även upp listan med ministrar. Var det några som överraskade dig? Jag har inte anledning att recensera enskilda personer i det här. Däremot så kan jag konstatera att när man slår ihop klimat och näring på det sättet som man ser ut att göra nu och samtidigt ska luta sig mot den här regeringsförklaringen då har vi en klimat- och miljöminister som redan när hon tillträder är bakbunden och kringskuren och kommer ha svårt att åstadkomma några som helst utsläppsminskningar och det är naturligtvis ett oerhört stort problem. Tack så mycket. Märta Stenevi, Miljöpartiets språkrör. Och då passar det väl bra att vi tittar på vilken som ska bli klimatminister nu i den nya regeringen. Och det är Romina Pourmokhtari, klimat- och miljöminister Elisabeth, tidigare ordförande i LUF. Tidigare ordförande i ungdomsförbundet, precis. Och man kan väl, det där är väl ett smart sätt att knyta upp ungdomsförbundet för Johan Persson. Nej då, det är ju förstås inte bara det, men ungdomsförbundet har ju varit väldigt kritiska mot Tidöavtalet. Romina Pourmokhtari har inte varit kritisk. Det kanske man undviker om man är på väg att bli minister. Men hon blir hur som helst klimat- och miljöminister. Ett framtidsnamn för Liberalerna. Absolut. Hon är ung, hon är 26, fyller 27 i november. Jag tror att hon är det yngsta statsrådet någonsin, men det vågar jag inte riktigt ta gift på, höll jag på att säga. Och det blir ett klimat- och näringslivsdepartement, man slår ihop det där då, alltså Ebba Busch, ja. Energi- och näringsminister. Ja, och det där är ju inte så väldigt förvånande att man slår ihop det där i och med att där ska ju energifrågan ligga. Energi och klimat är ju någonting som den här regeringen kopplar samman väldigt, väldigt mycket. Och att Ebba Busch blir energi- och näringsminister förvånar inte. Det var det jag tippade på. Det handlar ju om att hon har profilerat Kristdemokraterna i kärnkraftsfrågan. Hon gjorde det inför förra valet och det ansåg. Det är inte så märkligt. Och så kan vi ju fortsätta. Ja, vi kan väl gå till justitiedepartementet. För där har vi Gunnar Strömmer som blir justitieminister. Och det var ju en sån där som du sa, det där är självklart att han kommer med i regeringen. Jajamän, och där hade du rätt. Ja, men det har vi väl många som såg som självklart. Han ja, å andra sidan så har ju Moderaterna haft en annan rättspolitisk talesperson. Johan Forssell, ja. Men Gunnar Strömmer är ju jurist. Han startade sen den ideella organisationen Centrum för rättvisa. Han har också varit ordförande i ungdomsförbundet och blev partisekreterare när Ulf Kristersson blev partiledare. Sen Maria Malmer Stenergard som är migrationspolitisk talesperson för Moderaterna eller har varit då fram till idag. Hon blir migrationsminister, vilket inte är förvånande alls. Däremot så blir det ju inte en migrationsintegrationsminister utan integrationsfrågorna hamnar ju på Johan Persson som blir arbetsmarknads- och integrationsminister. Och det passar väl honom, kan jag tänka mig. Liberalerna brukar vilja prata, har ju pekat ut integrationsfrågan som en av sina absolut viktigaste. De delar på den där. Nu så ska vi höra vad Centerpartiets partiledare har att säga. Ja, vad skulle du säga? Vad är din spontana reaktion när du hörde regeringsförklaringen? Det var ju mycket som var känt redan tidigare i Tidöavtalet och mycket präglades ju av Sverigedemokraternas valfrågor kring kriminalpolitik och migrationspolitik. Det jag tycker är
sorgligt är hur man lovade runt om i valrörelsen om landsbygden men höll tunt nu. Det var några pliktskyldiga meningar om jord- och skogsbruket och svensk landsbygd behöver rättvisa villkor, bra förutsättningar, offensiv landsbygdspolitik. Det fick man tyvärr inte med den här regeringsförklaringen. Det är ju borgerliga partier i den här regeringen och ni har ju sett sig som ett borgerligt parti. Vad skulle du säga, eller ett liberalt parti, vad skulle du säga, vad är bra i den här regeringen? Det var mycket som var bra i regeringsförklaringen. Att de nu bygger vidare på den försvars- och säkerhetspolitik som vi gemensamt har fört de senaste åren. Tycker också att det var bra att man la ett så tydligt fokus på den blocköverskridande delen kring försvar och säkerhet. Men också att man nämnde näringslivet som en grön motor. Nu är det ju borgerliga partier som tar plats i regeringen, men det är ju tyvärr Jimmy Åkesson som borde ha första och sista ordet i det här samarbetet, och därför är jag orolig över hur mycket det kommer prägla den kommande regeringens arbete. Men det fanns delar i den här regeringsförklaringen som är bra, och bra centerpolitik också. Jag hoppas nu att man också genomför den, för fina ord hjälper varken småföretagen, landsbygden eller klimatet. Och när han läste upp vilka som blir minister, var det några överraskningar? Det var många nya namn, tycker jag, som inte har suttit i regering tidigare, och det blir intressant och spännande att följa dem framåt. Men man ska komma ihåg att det viktigaste är ju den politiska inriktningen, och oavsett minister nu så är det ju Jimmy Åkesson som både har första och sista ordet. Han är ju inte minister, men han sitter i regeringens inre kabinett där i stort sett allt avgörs. Ulf Kristersson sa att han vill ena och inte splittra. Tror du att han kommer att lyckas med det? Ja, men den regeringsförklaring som han la fram idag, som är baserat på Tidöavtalet, som är Sverigedemokraternas valprogram, så krävs det ju mycket av Ulf Kristersson som statsminister nu att ena landet, för att den politik man har fört fram är ju snarare en splittringspolitik, inte minst vad gäller migrations- och rättspolitiken som är så tongivande i det här samarbetet. Men jag hoppas givetvis att Sverige får ett ledarskap nu som kan ena i ett väldigt polariserat landskap, och det vilar ett tungt ansvar på Ulf Kristersson. Jag hörde att han sa att det måste vara fler vuxna i rummet och ett vuxet samtalsklimat, och då blir det viktigt att se hur de kommande ministrarna nu hantera den viktiga uppgiften att vara en representant för hela Sverige. Tack så mycket. Annie Lööf, där partiledare Centerpartiet. Hon var nöjd med vissa delar av regeringsförklaringen, sa hon. Hon sa att det var centerpolitik faktiskt. Ja, men man var ju också förstås kritisk, och hon lyfte fram det här faktum att Jimmy Åkesson ska sitta i inre kabinettet. Det har vi hört henne kritisera tidigare. Mm. Och landsbygdsfrågorna är viktiga för Centerpartiet. Det blir Peter Kullgren, nuvarande partisekreterare för Kristdemokraterna, som tar över landsbygdsministerposten. Han har även varit landsbygdspolitisk talesperson mot slutet, höll jag på att säga. Så det skulle jag inte säga är särskilt förvånande alls faktiskt. Kristdemokraterna har ju under valrörelsen ville de de ville profilera sig i landsbygdsfrågorna. Hjärtlandet har ju Kristdemokraterna pratat om. Ebba Busch gillar att prata om Hjärtlandet. De startade ju Kristdemokratiska bondeförbundet också i den här offensiven att locka landsbygdsväljare. Det gick väl så där, får man säga. De ökade ju inte på landsbygden alls, men de ville det. Mm. Och där på departementet så får han då kampera ihop med en partikamrat, Andreas Karlsson, som blir infrastruktur- och bostadsminister. För det här departementet heter Landsbygds- och infrastrukturdepartementet. Ja, det är en ny uppdelning, får man säga. Nu kommer jag inte ihåg alla regeringar i alla tider, men jag kommer inte ihåg att man har haft just den indelningen, landsbygd och infrastruktur. Men Andreas Karlsson har ju varit rättspolitisk talesperson för Kristdemokraterna. Han kom faktiskt inte in i riksdagen i valet, så att, men att han skulle få en ministerpost var väl en lågoddsare någonstans. Tidigare gruppledare. Exakt. För Kristdemokraterna. Mm. Står Ebba Busch nära, förstås, och har varit med och förhandlat det här tidiga avtalet också. Och nu så verkar Sveriges nya regering komma in för sin första pressträff ihop. Ska du se några förhållningsregler för Niklas?
Ja, då kommer partiledarna först att inleda med att presentera sina statsråd från sina partier. Lite kort. Efter det här så går vi direkt på enskilda intervjuer. Det är många journalister, många statsråd som vi får sprida ut oss lite grann. Men det kommer att finnas tid för alla att göra syntar med alla. Bra, tack för det Niklas. Låt mig först göra en lagom lång rekapitulation av hela regeringsförklaringen så att ni inte missar någonting. Nej, det ska jag inte göra. Utan jag tänkte säga några korta ord om ett antal av den nya regeringens statsråd. Elisabeth Svantesson, välkänd för alla, nationalekonom från Örebro. Finansmarknadsminister Niklas Wykman. Solna, doktorand i nationalekonomi, just nu i skatteutskottet. Försvarsminister är Paul Jonsson. Kustjägaren från Arvika som doktorerade i krigsvetenskap. Försvarsutskottets nuvarande ordförande. Minister för civilt försvar är Carl-Oskar Bolin från Borlänge. Näringsutskottets nuvarande ordförande och egenföretagare innan han kom in i riksdagen. Justitieministern är Gunnar Strömmer från Stockholm. Välkänd jurist och advokat innan han blev Moderaternas partisekreterare. Migrationsminister Maria Malmer Stenegard från Åhus, systemvetare och jurist, tidigare kronofogde och just nu ordförande i socialförsäkringsutskottet. Kulturminister Parisa Liljestrand från Vallentuna, kommunalråd med lärarexamen och rektorsexamen. Socialtjänstminister Camilla Waltersson Grönvall, också lärare, nu i socialutskottet och kanske mest känd som arkitekten bakom lagstiftningen efter den förfärliga händelsen med Lilla hjärtat. Äldre- och socialförsäkringsministern är Anna Tenje, mångårigt kommunalråd i Växjö och Moderaternas vice partiledare. Och så har vi EU-ministern Jessica Rosvall, även hon advokat i grunden från Enköping, nuvarande EU-nämndens ordförande och inte att missa riksdagens idrottsklubbs ordförande. Och så har vi utrikesminister Tobias Billström, skåningen från Nacka, utbildad historiker, just nu gruppledare för Moderata riksdagsgruppen. Och sist av dem jag tänker säga något ord om, bistånds- och utrikeshandelsminister Johan Forssell, civilekonom från Stockholm, som har jobbat politiskt med allt från försvarspolitik till socialpolitik. Där har ni ett antal av den nya regeringens statsråd. Ebba. Tack så mycket Ulf. Och det är en stark regering som kommer bestå av många kompetenta statsråd bakom oss här. Men det är en regering med 6 kristdemokratiska statsråd, dubbelt så många som i regeringen Bildt och Reinfeldt. Socialminister Jakob Forssmed är chef för Socialdepartementet där han kommer ansvara särskilt för folkhälsa, idrott och civilsamhällesfrågor. Jakob är inte bara vår vice partiledare utan också en entusiastisk löpare och cyklist. Sjukvårdsminister Acko Ankarberg Johansson, också på Socialdepartementet, kommer då ha särskilt ansvar för sjukvården. Acko har varit en av våra viktigaste företrädare under lång tid, både som partisekreterare och socialpolitisk talesperson. Landsbygdsminister Peter Kullgren, tillika departementschef. Hans ansvarsområde blir jordbruk, skog och jakt. Han var inte svårövertalad om det där med jakten, även om han tyvärr missar älgjakten denna säsong. Beklagar det, Peter. Infrastruktur- och bostadsminister blir då Andreas Karlsson, som också kommer att finnas på samma departement som Peter Kullgren. Hans ansvarsområde blir då mycket riktigt infrastruktur- och bostadspolitik. Han har varit vår gruppledare under lång tid och är som många vet väldigt innebandyintresserad. Mullsjösonen som numera återfinns i Stockholm. Civilminister Erik Slottner som då kommer att återfinnas på Finansdepartementet där han kommer ha särskilt ansvar också för digitaliseringsfrågor. Erik har som många vet varit borgarråd i Stockholms stad. Vad ni däremot inte vet är att han kan vara den svenska politikens enda nyckelharpist. Tack, Johan. Tack, och det ska snart visas här. Det blir senare ikväll. Liberalerna kan med glädje i denna regering leverera 5 statsråd. Det är Mats Persson som blir utbildnings- och högskole- och forskningsminister och chef på utbildningsdepartementet. Mats har från Lund och har en bakgrund i forskarvärlden. Han är också doktor i ekonomisk historia. Han har
varit mångårig riksdagsledamot och är nu gruppledare och ekonomisk politisk talesperson. Skolminister blir Lotta Edholm som jag har känt och fått arbeta med i många, många år i Liberalerna. Hon har en gedigen kunskap om den svenska skolan. Hon har jobbat med det då som borgarråd, inte minst i Stockholm. Kommer nu tillbaka rätt in i en av de viktigaste framtidsfrågorna. Det är jag mycket glad för. Jag har förmånen att vara arbetsmarknads- och integrationsminister till min hjälp så som biträdande arbetsmarknadsminister och tillika jämställdhetsminister blir Paulina Brandberg, idag åklagare och har djupa kunskaper om de utmaningar som finns för att stärka jämställdheten, motverka hedersrelaterat våld och förtryck, jobba med minoritetsfrågor men mycket annat, och vi kommer inom kort berätta hur vi delar upp arbetet på arbetsmarknadsdepartementet. Till miljö- och klimatminister så har vi Robina, och hon är idag avgående ungdomsförbundsordförande. Hon har ett enormt engagemang i dessa frågor. Hon brukar vara med i olika listor. Jag ser flera medier här som gör såna här framtidens makthavare. Hon brukar toppa dem i stort sett. Och hon kommer göra ett fantastiskt jobb för en av våra viktigaste framtidsfrågor. Och det är det lag som jag presenterar. Dessutom har vi fått med oss årets svensk, då vill jag bara lägga till här, Paulina Brandberg. Stort tack för det, Johan och Ebba också. Jag tänkte inte säga så mycket mer än så. Vi får nog skäl att träffas de kommande dygnen också, så att Niklas får avgöra hur det här går till, hur rent logistiskt. Ja, som ni ser, ni är väldigt många. Vi kan väl prioritera ner fotografer och prioritera upp sina journalister. Sen kommer statsråden att gå ut och vara tillgängliga för en hel Ja, det såg vi alltså, den första pressträffen för Ulf Kristerssons regering. Och ja, det var väl i stort sett att berätta vilka de nya ministrarna var. Ja. Och det har vi, hörde vi ju inne i kammaren också. Ja, fick ju Ulf Kristersson berätta om sina ministrar, Ebba Busch om sina och Johan Persson om sina. Precis som det brukar vara i en koalitionsregering. Ja, och lite vad de gör på fritiden fick vi veta också. Ja, nyckelharpist. Var Erik Slottner, nya civilminister för Kristdemokraterna. Ja. Den här regeringen och antalet statsråd, skulle du säga att den är liten eller stor? Eller hur? Den är stor. Alltså, om man inkluderar Kristersson. Det är ju Kristersson plus 23. Den är lika stor som Fredrik Reinfeldt 2, hans andra regering. Den nuvarande, den avgående regeringen har ju 22 statsråd plus Magdalena Andersson. Nu har förvisso Lena Hallengren, hon har ju lämnat redan. Men när de tillträdde var de så många. Vad finns det för fördelar med det där, tror du? Ja, alltså, jag tänker, när det är flera partier så är det klart att då blir det naturligt fler statsråd också. Kanske är det lättare att göra upp om ministerposterna. Så är det. Sen så kan man ju notera, Ebba Busch sa väl det här, att vi har fått fler statsråd än vad vi någonsin har haft. För så är det ju. Jag menar, under båda alliansregeringarna så hade Kristdemokraterna 3 statsråd i båda dem, så att säga. Mm. Och då ska vi höra vad landsbygdsminister Peter Kullgren har att säga. Nej, ska vi köra då? Ja. Om vi börjar bara, för de som inte har stenkoll på, även om du är en ganska känd person inom Kristdemokraterna, kan du presentera dig själv i max 3 meningar för svenska folket? Nej, men jag är värmlänning, har ett barn, gillar skog och jakt och natur. Ett brinnande intresse för att svensk lantbruk och jordbruk ska komma riktigt på fötter och att vi ska öka vår självförsörjning i Sverige. Och den här frågan som alla ministrar får när de ska testa sig. Vad har du för lik i garderoben? Bokstavligt talat inte några, men och det här har jag haft anledning att fundera på flera gånger i min karriär eftersom jag har haft såna här offentliga jobb. Men det jag har är att jag har kört för fort 2 gånger och jag har kört rött 1 gång och blivit av med körkortet. Men det är det jag har gjort. Du var ju föremål för den här kalla faktagranskningen där det handlade om att donera pengar till partierna. Kan det bli bekymmersamt för dig?
Nej, det tror jag inte. Jag vet vad vi har gjort. Vi har inte tagit emot några pengar på något olovligt sätt. Och dessutom så gör våra revisorer en granskning och det kommer säkert vara fler som gör granskningar av det. Och sista då, vad gjorde du när du fick frågan om du ville bli minister och vad var det första du tänkte då? Jag sa ja, ganska snabbt. Jag har arbetat med partiets landsbygdsfrågor under den senaste 1,5 åren ungefär i ett särskilt uppdrag. Så det kändes väldigt roligt att få det här förtroendet. När fick du frågan mer exakt? Ja, det var någon vecka sedan som vi fick frågan, tror jag det var. Ja. Tack snälla. Peter Kullgren, ny landsbygdsminister, kristdemokrat. Hörde vi där. Han gillar jakt, var han inne på. Så då kanske det passar med den där portföljen. När vi ändå pratar om Kristdemokraterna och deras ministrar, det blev 6 stycken. Och då kan vi faktiskt fortsätta på vår lilla ministergenomgång som du och jag har haft här, Elisabeth. Och gå rakt in i Socialdepartementet. För där sitter det 3 stycken, nej nu ska vi se, 2 stycken kristdemokratiska ministrar. Jakob Forssmed, socialminister, tidigare ekonomisk politisk talsperson. Ja, det där tror jag, där hade jag inte tippat på i alla fall att han skulle få den positionen. Han har ju förekommit i spekulationerna som att ta plats i någon roll på Finansdepartementet just eftersom han är ekonomisk politisk. Eller har jag också sett honom figurera som biståndsminister. Men nu blir han socialminister och han ska då tydligen folkhälsa var en av hans viktiga prioriteringar. Ja, det är lite uppdelat där. Det är en sjukvårdsminister också. Och det är partiveteranen Acko Ankarberg Johansson. Ja, ordförande i socialutskottet idag. Och att det blir en sjukvårdsminister rimmar ju med då att Kristdemokraterna ju har prioriterat och profilerat sig väldigt hårt i den frågan. Och här ska man ju tillsätta en utredning som ska se över för- och nackdelar med ett förstatligande eller att göra om de 21 regionerna till 6 statliga sjukvårdsregioner. Det är ju en gigantisk förvaltningsreform. Men en utredning ska det bli i alla fall. Och i väntan på det så ska man göra andra åtgärder för att öka det statliga inflytandet som ju finns med i det här Tidöavtalet. Mm. 2 moderata politiker kommer också ta plats i Socialdepartementet. Camilla Waltersson Grönvall, socialtjänstminister och socialpolitisk talesperson för Moderaterna, och även Anna Tenje, äldre- och socialförsäkringsminister. Hon har varit kommunalråd i Växjö. Och då passar det väl bra att höra vad deras partiledare Ulf Kristersson har att säga nu. Då har vi med oss Ulf Kristersson som nu inte bara får tilltalas partiledare i Moderaterna utan också statsminister. Du har presenterat ditt lag här. Får man fråga hur känns? Det känns jättebra verkligen. Jättebra. Både politiska innehållet men också människorna som nu ska genomföra ett väldigt stort förändringsarbete. Väldigt, väldigt nöjd och glad och tacksam över att det är människor som verkligen vill göra en insats för landet. Var det svårt att välja namn? Det är alltid svårt. Det finns dessbättre alltid fler riktigt kapabla människor än det finns aktuella statsrådsposter. Så det var ett kärt besvär. Men svaret är ja, det är svårt. Vad kan du säga om fördelningen här, att det blev 5 liberaler, 6 kristdemokrater och resten moderater? Ja, det är ganska naturligt. Det största partiet har av naturliga skäl goda skäl att också vara lite generös mot de mindre partierna så man får en regering som fungerar på ett bra sätt. Och det var vår inriktning. Vi har ju också några nya ministerposter som inte har funnits tidigare, till exempel civilförsvar, eller som inte fanns i den förra regeringen i alla fall. Hur har du resonerat? Jag tycker att det är uppenbart att i den här oroliga tid vi lever i just nu så är hoten mot Sverige, de är inte bara militära utan mycket är också i det civila försvaret. Energiförsörjning, digitala cyberangrepp, många sådana saker. Och det är uppenbart att de frågorna inte har fått den uppmärksamhet de förtjänar, tycker jag. Och därför ska de ligga på Försvarsdepartementet, men de ska ha en eget statsråd som ansvarar för de frågorna. En fråga du har fått många gånger det senaste dygnet, men du får den igen. Efter skifteskonseljen, när ni sätter igång, vad är det första du kommer att arbeta med då? Det finns inte en första. Man måste ha lite multiförmåga här, tror jag. Vi kommer bita i alla de här stora frågorna samtidigt och parallellt. Olika statsråd kommer ju ansvara för olika saker, men att nu komma igång med brottsbekämpningen, med att lägga om integrationspolitiken, energipolitiken. Det är otroligt viktiga saker. Sen händer det saker löpande också. En av de första saker jag ska åka på Europeiska rådet i Bryssel. Vi har hela NATO-processen som går vidare. Så att det är
Vi måste ha en förmåga att göra flera viktiga saker samtidigt. När det gäller den typen av frågor då, som är lite utanför Sveriges gränser, som NATO-processen i ordförandeskapet, kommer du fortsätta arbeta med Socialdemokraterna där? Absolut. I NATO-frågan var vi ju uttryckligen överens om detta när vi skakade hand i maj. Att vi gör det här gemensamt, oavsett vem som leder regeringen. Och vi gör det hela vägen fram till mål. Och det har jag stått upp för och det är jag övertygad om att även Magdalena Andersson kommer stå upp för. Den här resten av året nu, kan vi vänta oss en lång rad med utredningar och förslag från den nya regeringen? Ja, det kan man verkligen göra. Det är ju så att förslag måste utredas. En del saker är till del utredda och kan gå fortare. Annars måste börja om från början utredas. Men vi kommer vara väldigt målinriktade. Vi kommer inte tillsätta utredningar för att de ska ta lång tid, utan tvärtom utredningen för att det ska gå fort och bli bra. Så att vi kommer att ha ett mycket högt tempo på att utreda den sortens lagförslag där vi vet vad vi vill, men där lagtexten måste komma fram också. Vad kan du säga till de som inte röstade på ditt alternativ, som idag kanske inte ser på det här bara med glädje utan också med lite bävan? Vad säger du då? Att jag har väldigt stor respekt för det, verkligen. Mycket stor respekt. I politiken tycker man olika, man röstar till slut om vem som får bestämma. Och vi har tagit det mandatet på stort allvar, men vi har väldigt stor respekt för människor som inte röstar på våra partier. Jag vill vara hela Sveriges statsminister. Jag vill kunna lägga fram förslag som även de som inte röstar på mitt parti eller på något av våra fyra partier i samarbetet eller tre partier i regeringen. Men jag vill också att andra människor ska uppleva och känna på riktigt att vi gör det här för landets bästa. Man kan tycka olika om en del saker, men vi ska ha respekt för varandra. Vi har en sista fråga här som vi kommer att ställa till alla ministrar. Om du skulle beskriva dig själv med tre väldigt korta meningar, hur låter det då? Energisk, optimistisk och nyfiken. Har du några lik i garderoben? Ja, det har jag säkert, men de tror jag ni har rotat fram sedan lång tid tillbaka. Så inga nya så vitt jag vet. Det säger vi tack till Ulf Kristersson. Ja, statsminister Ulf Kristersson får man väl säga nu faktiskt. Och han kommer att gå vidare till andra personer som ska intervjua honom, och vi går vidare till andra nyblivna ministrar som vi ska intervjua. Det gör vi absolut. Vi finns med där i vimlet och vi kommer gå ner så fort vi har nya ministrar med oss. Jag och Elisabeth Malmorstein, inrikespolitisk kommentator här på SVT. Vi går igenom ministerlistan här också som vi har framför oss. Och vi har hunnit igenom nästan hela. Vi har bara utbildningsdepartementet kvar. Och det blev Liberalerna som tog det föga förvånande. Det är deras profilfråga. Mats Persson, utbildningsminister. Ja, det var överraskande ändå, får jag säga. Jag tänkte nog att han skulle in på finansdepartementet. Men det handlar väl om att Johan Persson, han var ju annars en lågåsare för att bli utbildningsminister eftersom det är ju Liberalernas främsta profilfråga. Men den posten fick Mats Persson, och då blir ju han chef över departementet och då utbildningsminister och forskningsminister. Medan Lotta Edholm, tidigare skolborgarråd i Stockholm, blir skolminister. Hon har en veteran i partiet hon också. Och sen utrikesdepartementet hade vi. Just det. Då har vi Paulina Brandberg med oss, ny minister. Nu ska vi se här innan vi går över till henne vad hon har för portfölj. Jämställdhetsminister och biträdande arbetsmarknadsminister är hon i den nya regeringen. SVT. Om vi börjar då med de som inte känner dig ännu. Om du skulle presentera dig själv med max tre meningar, vad skulle du säga då? Jag är en åklagare då som har gett mig in i politiken därför att jag känner så pass stor frustration kring så många samhällsproblem som jag kände att det räcker inte att jag kämpar i rättssalarna, utan vi behöver ändra samhällsstruktur, vi behöver ändra lagstiftning, vi behöver gå på djupare med de samhällsproblemen som vi ser. Så därför så gav jag in i politiken, och nu är jag ju väldigt glad och tacksam att jag kan göra det i den här rollen där jag verkligen får möjlighet att arbeta stenhårt för att öka tryggheten och skyddet för de som inte har samma livschanser som alla andra. Och när och hur fick du frågan om att bli minister? Jag fick den i förra veckan och det var ingenting jag förväntade mig, kan jag säga. Men jag blev väldigt, väldigt glad, och jag känner mig väldigt glad, men jag känner mig också en väldigt stor ödmjukhet inför det stora ansvar som det här faktiskt innebär att vara minister i Sveriges regering. Så har du ja direkt eller bad du mig få tänka på saken? Jag tänkte på saken några timmar. Och vad har du för lik i garderoben?
Jag har ju varit åklagare i ganska många år. Och när man är åklagare så har man ju, så att säga, man kan inte gå på andra om man själv inte lever hederligt. Så har jag i alla fall alltid känt. Så att jag har faktiskt alltid levt hederligt. Jag har inte använt någon narkotika, jag har inte snattat. Jag har levt så hederligt jag någonsin har kunnat. Inte ens en fortkörningsböter? Inte ens en fortkörningsböter. Tack så hemskt mycket. Paulina Brandberg där, alltså ny jämställdhetsminister. Ja, de får de här frågorna om vad som har hänt tidigare i livet, om de har något lik i garderoben, hörde vi där. Alltså, är det där viktigt att man har klargjort det där innan man blir minister, att man har varit öppen med det? Ja, absolut. Det är mycket bättre att berätta vilka likalasten man har än att det ska avslöjas vid ett senare tillfälle. Så det här är ju klassiker. Och om det finns några skelett i garderoben så tror jag att de är måna om att berätta dem för sin statsminister också, eller sina partiledare, innan de utses. Mm. Det görs ju också olika kontroller av de här personerna innan de blir tillfrågade eller innan de är klara, så att säga. Mm. Och skelett i garderoben heter det. Ja, likalast med skelett i garderoben. Ja, det var väl bra att du tydliggjorde det, för vi har hört lite olika här. Ja. Men Elisabeth, förlåt, fortsätt. Nej, men Paulina Brandberg har ju varit åklagare på Riksenheten mot internationell organiserad brottslighet. Hon har också på senare tid varit rättspolitisk expert för Liberalerna. Hon kandiderade till riksdagen, kom inte in. Nu får hon den här ministerposten. Det var någon som nämnde henne för mig igår, men jag gjorde en liten lista i morse. Där hade jag inte med henne, och det borde jag ju haft då förstås. Hon, ja, jag tror att den rekryteringen sågs, var man belåten med när hon rekryterades till partiet. Alltså, så. Hon är ju ganska profilerad i de här frågorna. Hon har skrivit debattartiklar och annat innan hon tog klivet över och blev partist. En som du tippade rätt kring var Gunnar Strömmer. Han blir justitieminister, och vi ska höra vad han säger om sin ministerpost. Gunnar Strömmer, för de som inte känner till dig så väl, hur skulle du beskriva dig själv med tre meningar? 50 år gammal, född och uppvuxen i Örnsköldsvik. Juridik blev min yrkesbana. Jag har arbetat som advokat tidigare, mycket med grundlagsfrågor och domstolsprocesser. Sen 5 år tillbaka har jag varit partisekreterare i Moderaterna. Och nu blir du justitieminister. Hur känns det? Det känns som ett väldigt stort ansvar, och jag inser också att det här är en väldigt viktig del av det som Moderaterna har gått till val på. Vi sa ju att vi skulle få ordning på Sverige, och ett av de största samhällsproblemen som vi nu måste ta itu med, det är ju förstås den grova kriminaliteten, och ansvaret för att få fram nu den lagstiftning som krävs, de verktyg som krävs och trycka på för de resurser som krävs vilar ju på Justitiedepartementet. Så det är klart att jag känner ett stort ansvar för det. En del av de här förslagen i Tidöavtalet har ju mötts av kritik. Vissa menar att de är väldigt långtgående, och andra menar att de inte ens kommer gå att genomföra rent juridiskt. Du som jurist då, vad gör du för bedömning? Ser du några hinder att få igenom de här förslagen? Många av förslagen är väldigt långtgående, och det är de på goda grunder. Därför magnituden i de samhällsproblem som vi nu ska ta tag i är enorm. Och uppenbarligen har det vi har gjort hittills inte räckt för att kunna trycka tillbaka exempelvis den grova kriminaliteten. När det gäller juridiken så känner jag mig väldigt trygg. Det är alltid så att man i allt lagstiftningsarbete ska göra en avvägning mellan olika legitima intressen, effektiv brottsbekämpning på ena sidan, personlig integritet och den andra. Men alla de förslag som vi nu har lagt på bordet är beprövade i andra nordiska grannländer exempelvis, eller för den delen har funnits i svensk lagstiftning tidigare. Så jag känner mig väldigt trygg i att vi kommer hitta en bra balans mellan den effektiva brottsbekämpningen och också ett respektavstånd förstås till viktiga värden som rättssäkerhet och annat. Vilka skelett har du i garderoben? Det beror på hur brett man letar, men om jag har tittat efter sånt som kan ha ett allmänt intresse i en sån här intervju, så köpte jag svart städhjälp vid några tillfällen för ungefär 20 år sedan. Och jag har åkt fast i fortkörning 2 gånger och då fått betala böter. Och till sist, vad ser du fram emot mest att ta tag i nu de första månaderna på nya jobbet?
Jag uppfattar att svenska folket förväntar sig att vi omedelbart ska skapa en ny start i arbetet mot den grova kriminaliteten. Om man lyssnar på dagens regeringsförklaring så var en av de mest konkreta saker som Ulf Kristersson lyfte fram att vi omedelbart på Justitiedepartementet ska inrätta ett nytt råd som ska kraftsamla allt arbete kring just den grova brottsligheten. Och det tror jag blev en väldigt konkret uppgift bara de kommande dagarna och veckorna, att direkt få en struktur som gör att vi kan ta oss an uppgiften på ett mycket mer kraftfullt sätt också i det dagliga arbetet. När kommer det synas resultat av det här då? Jag tror att alla svenska medborgare är realister. Komplexiteten och djupet i många av de problem som vi nu ska ta oss an är ju enorm. Man bara tar dödsskjutningarna har väl tredubblats tror jag över de senaste 8 åren. Det är klart det kommer att ta tid innan vi ser att kurvorna vänder. Men svenska folket har också en berättigad förväntan på att vi ska visa att vi menar allvar med att komma igång snabbt, strukturera oss snabbt och få så att säga, igång de processer som krävs för att vi ska ha resurser, nya verktyg och en tillräckligt kraftfull lagstiftning på plats. Och det resultatet hoppas och tror jag kommer märkas ganska snart. Tack Gunnar Strömmer. Gunnar Strömmer, ny justitieminister. Elisabeth Marmorstein, ja, en stor del av regeringsförklaringen handlade ju om hans framtida ansvarsområde, eller det ansvarsområde som han börjar med idag. Hur svårt och utmanande kommer det bli för Gunnar Strömmer? Det kommer ju förstås bli en jättestor utmaning, inte minst att faktiskt leverera någon form av resultat under de här 4 åren. Sen om det innebär att man hinner vända brottsligheten, ja, det är ju återstår att se. De säger ju själva nu efter valet att det här kommer ta väldigt lång tid, betonar de. Men att ändå på något sätt övertyga väljarna att man är på väg rätt håll, det blir ju helt avgörande för den här regeringen och för Gunnar Strömmer. Det var ju ändå trots allt Moderaternas mest prioriterade fråga i valrörelsen och har varit i många år. Och jag skulle säga just Gunnar Strömmer, alltså när han blev partisekreterare, det är ju efter Ulf Kristersson kan man säga, som Moderaterna har lagt så väldigt, väldigt mycket krut på rättspolitiken och lagt om den i mångt och mycket. Och tittar man på det här Tidöavtalet, ja då är det ju i stort sett hela Moderaternas nya rättspolitik finns ju med där. Och han fick ju frågor här också hur de förslagen rimmar med rättssäkerheten, för de har ju fått kritik, till exempel det här att människor utan uppehållstillstånd ska kunna dömas till utvisning innan de har dömts för brott. Det är ju någonting som och också det här med förvarsdom har också rest en del frågor, men han menar ju bestämt att allt det här är i enlighet och inte skulle strida mot några rättssäkerhetsaspekter. Det som står i Tidöavtalet är ju också att man ska göra en fullständig och genomgripande översyn av strafflagstiftningen. Och det där är ju ett väldigt stort arbete som jag, och det innefattar väldigt mycket. Jag tänker att det där kommer ju ta en stund att få det på plats. Jo, det finns en del straffpåföljder att gå igenom, kan man säga. Om man säger så. Nu så har vi den nya klimat- och miljöministern med oss också, Romina Pourmokhtari. För de som inte känner dig sedan tidigare, hur skulle du beskriva dig själv kort? Men jag är 26, yngsta statsrådet någonsin. Jag har hållit på med politik i snart 10 år. Och sen jag var ung, jag har stått utanför och demonstrerat. Jag har drivit radikal politik och hittat på många nya frågor. Och det är lite så jag jobbar. Och det är väl också därför jag har blivit erbjuden den här rollen. I klimat- och miljöfrågorna så behövs det ett statsråd som inser vikten av de här frågorna. Som ämnar att driva en politik som motsvarar de ambitionerna Sverige sätter upp. Så jag tror att det är därför jag har hamnat här och jag tror att jag har goda möjligheter ska jag säga, att lyckas med det också. Ni får kritik från oppositionen för att ni har lagt ner Miljödepartementet. Vad säger du om det? Inget departement är nedlagt, utan det som har hänt är att vi vill ta ett krafttag kring klimatpolitiken och vi ser att kärnkraften och energipolitiken är alldeles vital i den här omställningen. Om vi på allvar ska sluta släppa ut fossila bränslen och fossilt i allmänhet så behöver vi göra ett skifte till el. Och det skiftet har snarare saktats av under den här tiden. Vi behöver ju öka takten här och till och med Greta Thunberg har insett att kärnkraften är vital för att ställa om till en elflotta och till el i allmänhet för industrin, för människor
Och det är det vi nu vill göra ett ordentligt kliv kring. Så jag ser fram emot att arbeta med miljöfrågorna som miljöminister. Och det är absolut inte så att det är några sänkta ambitioner. Om man tittar i avtalet eller lyssnar till regeringsförklaringen så hör man att statsminister Kristersson också väldigt tydligt lyfter de här frågorna. Så att, jag tror inte att man ska oroa sig onödan, utan det här handlar tvärtom om att göra ett kraftigt kliv framåt. Att se över de här frågorna och jobba på ett vetenskapligt, liksom forskningsbaserat sätt kring både klimatfrågor och miljöfrågor. Det är det vi ämnar att göra. Du är avgående LUF-ordförande också. Och LUF är ju kritiska fortsatt till det här samarbetet med Sverigedemokraterna. Har du ändrat dig där? Alltså, mitt parti fattade ett beslut i november 2021 i hur vi står i regeringsfrågan. Och det är ju ingen hemlighet att jag inte fick som jag ville i den frågan. Men därefter så tänkte jag, men vad ska jag göra nu? Ska jag gå hem och sätta mig och tjura över alla beslut som fattas? Eller ska jag ge mig in i det här och kandidera till riksdagen och ta ansvar för Sverige? Och det är det jag beslutade mig att göra. Och nu har ju Liberalerna, precis som vi sa och som jag också sa innan valet, röstat på Ulf Kristersson till statsminister och bildat en regering tillsammans med Moderaterna och Kristdemokraterna. Och det är en regering med ett avtal och med en regeringsförklaring där jag ser goda möjligheter att driva igenom radikal, förbättrad klimat- och miljöpolitik som är vetenskapligt förankrad. Så jag ser verkligen fram emot att sätta igång med det arbetet. Men vad tycker du att den omsvängningen säger om din ideologiska övertygelse som liberal? Jag tycker inte den säger någonting om min ideologiska övertygelse. Min ideologiska övertygelse och alla åsikter jag har, de är precis samma. Men sen har vi en verklighet att förhålla oss till. Om jag ska göra någonting inom politiken, då är ju det att ge mig in där, jobba för frågor jag tror på. Och om jag får ett erbjudande att jobba med just klimat- och miljöfrågor där jag vet att det finns goda förutsättningar att lyckas, då kommer jag såklart ta tag i den möjligheten. Du tonade ner din Twitter-bio häromdagen. Du har tidigare sagt att du kämpar mot rassar, sossar och patriarkatet. Varför vill du inte ha kvar den? Ja, men det gör jag fortfarande. Men som statsråd så är det såklart Sveriges bästa jag arbetar för. Och jag ingår nu i en regering som ska ta krafttag i klimat- och miljöfrågorna. Och det är där mitt fokus ligger. Så jag har smalat av min Twitter-bio till att stå riksdagsledamot och liberal, att jag tror på friheten. Men det är självklart så att alla mina åsikter är precis likadana som de har varit. Jag brinner för klimatet, jag brinner för feminismen, jag brinner för skolan, jag brinner för friheten. Liberalerna har fått ett valresultat och agerat ut efter det och valt att ingå i en regering och ska nu göra handling av det här och se till att göra den politiken som krävs för att vi ska lyckas. Så det är jag väldigt hedrad över att vara en del av. Romina Pourmokhtari, ny klimat- och miljöminister. Sveriges hittills yngsta minister, 26 år gammal, är hon. Och hon kommer alltså sitta då i ett departement med Ebba Busch, partiledare för Kristdemokraterna, som blir energi- och näringsminister. När man tar samman de här två olika grenarna, klimatet, miljön med energi och näring, hur kommer det bli? Finns det utmaningar att hålla god stämning i det departementet? För det finns ju en del frågor där departementens tjänstemän kanske tycker lite olika. Till exempel gruvor och sådär. Vad tror du? Ja, men så kan det väl bli. Det blir ju inget separat miljödepartement. Och det är ju nytt, utan nu blir det klimat- och näringslivsdepartement var det väl. Det skulle heta. Det är klart att en del tjänstemän kan tycka att det där är olyckligt. De har ju också fått kritik från oppositionen. Men här handlar det ju om det här, att den här regeringen vill gå över från det förnybara målet till det fossilfria målet. Mycket fokus på elektrifiering och energi, som vi hörde här. Men det fanns ju inte så mycket i regeringsförklaringen heller egentligen kring sånt som biologisk mångfald. Det nämndes när det gällde skogspolitiken. Det är mycket möjligt att man kommer få viss kritik för det från miljörörelsen. Alltså att miljöfrågorna hamnar i skymundan. Vi får väl se. Sen var det ju intressant att hon fick frågor, för Romina Pourmokhtari som ordförande för ungdomsförbundet var ju emot samarbetet med Sverigedemokraterna, ganska tydligt så faktiskt i den här långa interna striden inom Liberalerna. Men här har hon uppenbarligen beslutat sig för, som vi hörde, att acceptera det här och ändå arbeta för det här samarbetet nu med Sverigedemokraterna. Det tycker jag är intressant. Mm. Ja, det är den vägen hon har valt. Vi ska lyssna nu på den nya bistånds- och utrikeshandelsministern Johan Forssell. Ja.
Ja, du har ju varit ganska synlig i media de senaste åren givet den rollen du har haft. Men om du ändå ska presentera dig själv i Max tre meningar för svenska folket, hur skulle du presentera dig idag? Jag heter Johan Forssell och är riksdagsledamot. Har varit det sedan 2010. Arbetat med väldigt många olika frågor. Allt från rättsfrågor till socialförsäkringar, migration, försvar. Och nu ser jag jättemycket fram emot att gjuta ihop biståndsfrågorna tillsammans med handelspolitiken. Men precis, hur känns det att efter så många år pratat om kriminalitet att inte få bli justitieminister? Alltså jag är jättenöjd. Jag får ju en jättestor portfölj. Det är ju två ministrar idag som har de här områdena. Och jag tror att det här är ju väldigt mycket nyckeln både till att så här, göra världen till ett bättre ställe men också grunden för hela vårt svenska välstånd, exportföretagen och att de har bra förutsättningar för att sälja sina varor i hela världen. Jag tycker det ska bli jätteroligt. Vad har du för lik i garderoben? Jag har försökt leva mitt liv efter på bästa sätt, men man är ju bara en människa. Jag har vid ett tillfälle då missat att betala en räkning en gång och fått en anmärkning på det. Och har du förändrat din aktieportfölj på något vis sen du blev minister? Nej, jag har inte blivit det ändå, så det är några timmar kvar. Men du fick frågan. Ja, men jag kommer att förändra de principerna. Man har ju andra principer för ministrar som för riksdagsledamöter. Då. Det innebär väl att man antingen lägger sig i fonder istället eller har en extern person som sköter det. Jag kommer följa de här nya riktlinjerna såklart. Tack så mycket. Johan Forssell hörde vi där. Han var tidigare rättspolitisk talesperson för Moderaterna. Nu blir han ny biståndsminister och kommer också att ansvara för utrikeshandelsfrågor vid Utrikesdepartementet. Ja, han kommer troligen få lite mindre pengar i sin pengapåse som biståndsminister än den tidigare. Man har ju aviserat att man kommer lägga om hur man ska finansiera biståndet och då allt tyder väl på att det blir ett lägre. Ja, det blir bistånd. Lägre. Det är, man gör det på tre år. Man går ifrån det här att man ska ha procentmål från BNI. Alltså 1%-målet överger man helt enkelt, utan det blir en ram som sätts tre år i taget. Nu för nästa år så är den där ramen på 0,89% av BNI om man har jag förstått. Men ingen vet ju hur det där kommer minska kommande år. Alltså de första tre åren är det väl inte så stor skillnad. Men på sikt vet vi ju inte. Men det som är intressant här att man slår ihop bistånd och utrikeshandel. Det tycker jag ändå, det kändes nytt. Och det motiverade ju Ulf Kristersson i sin regeringsförklaring med att handel och ekonomisk utveckling är vägen från fattigdom och välstånd. Och det är därför man sammanför de här två portföljerna. Men sen säger man också i regeringsförklaringen att biståndspolitiken, och det här stod också i Tidöavtalet, ska utgöra ett verktyg för att motverka irreguljär migration, öka återvändandet och bidra till ett effektivt arbete för frivillig återvandring. Så det ligger väl också då på Forssells bord, utgår jag ifrån. Han har ju varit har jobbat med migrationspolitik tidigare. Så att, men det är också det är en ny uppgift så att säga för en biståndsminister trots allt. Ja, och då passar det väl bra att höra vad den nya migrationsministern har att säga. Jag står här med Maria Malmer Stenegard som blir migrationsminister. Kan du först för tittarna berätta om vem du är i typ tre meningar? Jag är en skånetjej. Jag bor i Åhus med man och barn. Jag är utbildad jurist och systemvetare. Har jobbat som kronofogde bland annat innan jag kom in i riksdagen 2014 och varit ordförande i socialförsäkringsutskottet den senaste mandatperioden. Och när jag inte håller på med politik så spelar jag jättegärna paddel. Du, har du några lik i garderoben? Nej, det skulle jag inte säga. Inte som jag tycker är värda att ta upp. Jag har levt ett liv som alla andra och är varken perfekt eller... Du blir migrationsminister. Är det du som ska se till att gränserna stängs nu eller? Nej, alltså vi är ju fyra samarbetspartier som är överens om att vi måste minska invandring för att klara integrationen. Alla barn, oavsett var i världen de är födda eller var i Sverige de växer upp, ska ha samma chans att bli sitt allra bästa jag här. Och nu ser vi att vi har ett ganska brutalt utanförskap som sliter i sönder samhället. Och för att vända utvecklingen och klara integrationen så måste vi också minska invandringen. Men jag vill ju betona att asylrätten ska fortfarande respekteras och vi ska förhålla oss till alla de internationella konventioner som vi är bundna av. Men vi måste minska invandringen.
Sverigedemokraternas bild och det de önskar är ju i princip ett totalstopp för invandring. Men då är min fråga, alltså, med tanke på anhöriginvandring och kvotflykting och allting, hur låg nivå kommer det att bli på antalet som kommer till Sverige? Det går inte att säga exakt hur många som kommer att komma hit, men det kommer att bli en kraftigt minskad invandring, och det är vad vi behöver för att klara integrationen. Förlåt, du kunde inte nämna ungefär hur mycket? Nej, jag kan inte nämna en exakt siffra, men det här blir ju ett paradigmskifte där vi på en rad områden vidtar åtgärder för att minska invandringen. Det handlar om att se till att färre överhuvudtaget söker sig hit, men också att till exempel begränsa anhöriginvandringen. Och de här åtgärderna sammantaget kommer ju leda till en begränsad invandring, och det är vad vi behöver för att klara integrationen. Just det, och när det gäller då integrationen, vad är det viktigaste att ta tag i där då? Vi har ju en särskild integrationsminister, så jag tänker att jag håller mig till migrationen. Men vi är ju väldigt tydliga med att för till exempel medborgarskap så ska det ju krävas kunskaper i svenska och om det svenska samhället. Och det här är åtgärder som vi väldigt snabbt vill få på plats, och det är viktigt för att man ska kunna komma in i samhället. Maria Malmer Stenergard, ny migrationsminister. Alltså, ja, och den nya regeringen, de har ju varit tydliga med att på det här området så kommer det hända mycket enligt dem. Vad tror du? Ja, det beskrivs som ett paradigmskifte, och det får man säga. Alltså utgångspunkten, både i Tidöavtalet och regeringsförklaringen, beskrivs som att det ska vara skydd för den som flyr en konflikt eller en kris ska erbjudas tillfälligt skydd, och det ska vara för den som flyr från Sveriges närområde. Alltså, och sen då att Sveriges lagstiftning för asylmottagande ska anpassas så att den inte blir mer generös än vad EU-rätten medger, så att säga. Så här kommer ju hända en hel del. Betydligt färre kvotflyktingar också. Dessutom 900 per år från och med nästa år, istället för 6400 som det är idag. Det här är också beskrivet som en fråga där det kan bli problem med enheten i regeringen. Liberalerna har inte alls stått för det här tidigare. Vad tror du om den frågan? Alltså, nu har ju Liberalerna ställt sig bakom det här avtalet där allt detta formuleras väldigt tydligt. Sen finns det ju vissa enskildheter i det här som kan bli, eller ja, flera saker i och för sig som kan vara svårsmält för en del liberaler. Jag tänker närmast på försörjningskravet, men även tankarna kring återvandring, även om den ska vara frivillig, och även delar av integrationspolitiken när det gäller att minska ersättningar och så till människor som har uppehållstillstånd, alltså som inte är medborgare. Här pratar man ju om sånt som barnbidrag, försörjningsstöd, bostadsbidrag och så vidare. Det där ska ju utredas, men sånt tror jag kan vara jobbigt för liberalerna. Alltså det som de liberaler som inte gillar överenskommelsen har svårast med, det skulle jag säga, det är migrationspolitiken. Och här har ju det tunga länsförbundet i Stockholm varit väldigt, väldigt kritiska och har krävt att partiet ska kalla in ett partiråd. Men Maria Malmer Stenergard, hon har varit talesperson för de här frågorna under en tid, ganska länge för Moderaterna. Hon ledde de här förhandlingarna kring en ny migrationspolitik med samtliga partier. Så att hon kan ju de här frågorna. Hon har erfarenhet från det här området. Ett annat sånt område som man har vetat ganska länge att det kommer prioriteras, det är ju försvarsområdet. Man vill upp till 2% av BNI, BNP, för försvarsutgifter. Pål Jonson blir den nya försvarsministern. Då har vi med oss försvarsminister Pål Jonson, får man väl säga nu. Ja, hur känns det? Det känns bra. Formellt så blir det ju inte förrän klockan 13 när vi går upp till konselj hos kungen. Men jag uppskattar och är hedrad över uppdraget och ödmjuk inför att vi har kanske ett av de allvarligaste säkerhetspolitiska omvärldslägena sedan andra världskriget slut framför oss. Så det här kommer att bli en mycket krävande uppgift. Det här är ju ett område eller en del av politiken som verkligen har hamnat i totalt fokus det året med Rysslands invasion av Ukraina. Vad behöver göras nu som du ser?
Ja, dels så är den korta sikten handlar om att komma framåt och bli färdig med vår NATO-ansökan och förhoppningsvis uppnå ett fullt NATO-medlemskap så fort som möjligt. Under den här mandatperioden så uppfattar jag också naturligtvis att hela NATO-processen och integrera försvarsmakten men också hela vårt samhälle in i NATO kommer att bli mycket viktigt. Så det är en stor uppgift. Sen har vi ju ett EU-ordförandeskap som kommer att komma upp här om 2,5 månader där vi ska leda en union på 450 miljoner människor samtidigt som det råder krig i Europa. Så det kommer inte att saknas utmaningar på det utrikes- och säkerhetspolitiska området. Är det mycket som ska göras i hög hastighet väldigt snart? Kommer ni hinna vara beredda för det här? Ja, jag tycker vi har förberett oss väl. Vi har ett bra samarbete mellan samarbetspartierna. Jag är också mycket glad över att vi nu får ett totalförsvarsdepartement igen. Där de civila delarna utav totalförsvaret flyttar in till försvarsdepartementet. Vi kommer också få en egen minister, Carl-Oskar Bolin, som kommer att vara ansvarig minister för det civila försvaret och cybersäkerhet och hybridhot. Så det är ju ett uttryck på att vi prioriterar de här frågorna väldigt högt. Jag måste verkligen understryka det att det är oerhört viktigt nu för att få effekt på de försvarssatsningar vi gör, att man också satsar på det civila försvaret. Försvarsmakten är så beroende idag av transporter, livsmedel, kommunikation och sjukvård från det civila samhället. Tror du att vi kommer att se mer tecken på det här ute i samhället, att det blir mer synligt för allmänheten? Jag tror det. Det är klart att totalförsvar är något som genomsyrar hela samhället och det är också någonting nu då som bedrivs på regioner och kommuner och länsstyrelser får ju nu också då ett förtydligande uppdrag i detta. Vi kommer ju dela in Sverige i civilområden sen vad vi egentligen har gjort sedan den 1 oktober. Så att få en ryggrad också och struktur för det civila försvaret kommer naturligtvis att bli oerhört viktigt för att jag som ansvar för det militära försvaret ska få effekt i våra satsningar på det militära försvaret. Och 2% ska det bli av BNP försvarsutgifter till 2026, hörde vi i regeringsförklaringen här. Ja, är du nöjd med det målet eller vill du ha det ännu snabbare? Jag tycker det är rimligt, men låt mig understryka två saker. Dels så kommer vi att söka samsyn med oppositionen inom ramen för försvarsberedningen för hur försvarsutgifterna ska utvecklas. Och för det andra så kommer vi också få in ett underlag av Försvarsmakten den 1 november där de utvärderar det försvarsbeslut som vi tog 2020, hur det har gått, men också ger en bild av resan framåt. Så det blir också viktiga underlag för oss. Det här är ju ett område där Moderaterna traditionellt har samarbetat ganska nära med Socialdemokraterna. Tror du att det blir så framåt också? Jag hoppas det. Vi har haft ett bra och konstruktivt samarbete tillsammans med Socialdemokraterna under NATO-processen. Jag har haft ett utmärkt samarbete med min viceordförande i försvarsutskottet, Niklas Karlsson. Jag tror att det är bra för Sverige och det ligger i nationsintresse att vi samarbetar framförallt nu i det allvarliga säkerhetspolitiska läget. När man tittar på NATO då, Sveriges NATO-process hänger ju på att Turkiet i slutändan säger ja och släpper in Sverige i denna försvarsgemenskap. Tror du att det blir lättare med ny regering och en ny riksdag? Ja, jag hoppas det och naturligtvis, men låt mig ändå understryka att även här har Moderaterna och Socialdemokraterna haft en stor samsyn och vi har ju kvar den förhandlare som Magdalena Andersson utsåg just för att ha den kontinuiteten. Sen har vi ingått ett avtal tillsammans med Turkiet och Finland, det ska naturligtvis verkställas. När kommer du att ta kontakt med den turkiska kollegan? Det kommer jag säkert att göra vid något tillfälle, men jag är ju inte utsedd än utan det är klockan 13 så jag vill inte föregripa processen. Vi ska ju på konselj hos kungen innan regeringen är utnämnd. Mm. Och vad ser du mest av allt fram emot i det här jobbet då? Ja, det viktigaste nu det är att se till att vi blir fullvärdiga NATO-medlemmar och att vi snabbt stärker det svenska totalförsvaret i det allvarliga säkerhetspolitiska läget. Om det är en inne som jag ser med det här uppdraget det är att kunna få träffa alla som verkar inom försvarsmakten, alla värnpliktiga och alla officerare. Det är människor som jobbar oerhört hårt för att hålla Sverige säker hela tiden. Kommer vi att få se något regeringsbeslut om Archer och Robot 70 till Ukraina då? Jag vill avvakta det underlag som vi får av Försvarsmakten nästa vecka innan vi kommer återkomma. Men vår bestämda uppfattning är att Sverige behöver göra mer för Ukraina. Att vi behöver skicka tyngre och mer kvalificerade vapensystem som statsministern uttryckte. Och sen ska vi naturligtvis få ta del av Försvarsmaktens underlag i frågan. En fråga då vi ställer till alla nya ministrar idag. Om du ska beskriva dig själv med 3 korta meningar, hur låter det då? Kort, påläst och engagerad. Har du några lik i garderoben då?
Ja, jag har fortkörningsböter, jag har parkeringsböter. Jag provade marijuana en gång i London 1996. Jag har ett inkassoärende i år, tror jag. Har säkert haft många förut. I övrigt så är jag väl, har säkert andra fel och brister och har gjort fel också. Men det är väl det jag kan komma på här och nu. Blickar du framåt? Ursäkta. Nu blickar du framåt. Ja. Säger vi tack till Paul. Paul Jonsson, ny försvarsminister. Och såklart så en del av den här intervjun handlade ju om de förstärkningarna som ska ske på försvarsbudgetområdet. 2% av BNP ska man satsa på försvaret, och det är senast 2026. Så det här ligger ju i linje med NATO, vad de har för önskemål på hur mycket man ska satsa på försvaret, såklart. Ja, men 2026 är väl lite av en nyhet att man ska ha Så pass mycket pengar redan då till försvaret. Ja, eller ja. Det de här partierna gick till val på, det var ju 2025. Så att det är ju ett år längre bort. Ja, det är tvärtom. Vad man gick till val på. Sen så har ju Försvarsmakten sagt 2028. Den avgående regeringen har brukat hänvisa till 2028. Men här menar man att detta är möjligt till 2026. Så att det är en förändring mot valrörelsen, men ändå snabbare än... Sen så vet vi ju inte, Försvarsmakten ska ju återkomma med en liksom slutgiltig bedömning om vilka möjligheter de ser att faktiskt rusta upp i den snabba takten. Den redovisningen, jag vet inte exakt när den ska komma, men det ska ju komma. Så det där blir ju någon slags dialog förstås med Försvarsmakten. Det är ju inte alldeles enkelt att rusta upp i ett nafs. Nej. Det har ju varit många år när vi har gjort det motsatta. Precis, det tar sin tid om man ska bygga nya byggnader och anläggningar och utbilda etc. Framförallt etc. Och utbilda, rekrytera, skulle jag säga. Mm. Och en fråga där som Paul Jonsson också pratade om, det är NATO-frågan. Och där så kommer han såklart också samarbeta mycket med Utrikesdepartementet och den nya utrikesministern Tobias Billström. Du blir utrikesminister i en väldigt orolig värld. Vad är din största utmaning nu? Den största och viktigaste uppgiften är den som statsministern lade fast i regeringsförklaringen. Det vill säga se till att anslutningen gentemot NATO blir framgångsrik och att vi kan uppfylla de delar i det trepartsavtal som är ingånget mellan Turkiet, Finland och Sverige. För att på det viset kunna se till att vi kan bli medlemmar och på det viset förbättra vår säkerhetssituation. Hur orolig är du för Turkiet där? Jag tycker det är viktigt att vi upprätthåller en bra och positiv dialog på det här området, och man kommer inte att märka någon skillnad gentemot den utgående regeringen. Den här frågan är ju trots allt ändå någonting som det har funnits en stor och bred uppslutning i den svenska riksdagen kring, och politiken på det här området ligger fast. Vi ska bli medlemmar i NATO och vi ska uppfylla de delar i det avtal som redan är ingånget med Turkiet och Finland som parter tillsammans med Sverige. Utöver det, vilken typ av utrikespolitik kommer Sverige att bedriva i den här tiden? Sverige kommer att bedriva en politik som säkrar svenska intressen. Och det kan vara svenska intressen när det gäller säkerhetspolitik, när det gäller handelspolitik, vår roll som en stat, en medlemsstat i den europeiska unionen. Där kommer fokuset att ligga. Det kommer också innebära naturligtvis att vi kommer att lägga tyngdpunkten på att vara aktiva i europeiska, i nordiska, i baltiska sammanhang. För det är det som är vår region. Det är det som är den del av världen där vårt land befinner sig. Och det är också naturligt att tyngdpunkten ligger här. Och hur orolig är du för Ryssland och Putin? Vi har alla anledningar att vara mycket oroliga över den utveckling som har ägt rum sedan invasionen i Ukraina påbörjades i början av det här året. Jag vill dock understryka att oro är inte detsamma som att springa runt och vara rädd. Det får vi nämligen aldrig lov att vara. Den svenska utrikespolitiken kommer att ha en fast och stabil grund i det faktum att vi samarbetar med våra partners för att ge Ukraina stöd och hjälp. Ukraina är första frontlinjen gentemot den ryska aggressionen. Och den svenska inkommande regeringen, den som nu tillträder, kommer att arbeta vidare med den grundprincip som måste vara vår. Nämligen att Ukraina måste vinna det här kriget och vi ska göra allt som kan göras för att det också ska bli på det viset. Du är knappast ny i politiken, men du får ändå jättegärna presentera dig själv i tre meningar till svenska folket för de som inte har stenkoll på dig. Ja, jag är snart fyllda 50 år. Jag har varit aktiv i politiken i Malmö ursprungligen som kommunpolitiker och sedan riksdagsledamot sedan 2002. Jag har hunnit med att vara migrationsminister under 8 år och var satt väldigt länge för att vara migrationsminister på den tiden. Och jag har också naturligtvis varit riksdagens första vice talman och också gruppledare för mitt parti. Det är de sakerna som så att säga, jag lägger fram när det gäller mina politiska erfarenheter. Har du hunnit med några lik i garderoben? Nej, inte vad jag vet.
Och du var ju inte ett av de namnen som spekulerades till utrikesminister. Var du själv förvånad när du fick frågan? Kul att man kan överraska någon gång, eller hur? Men jag kan säga så här att den frågan som jag fick från statsministern, på något vis så är frågorna alltid oväntade. Det vet jag som har blivit tillfrågad tidigare under min politiska karriär. Och man blir alltid lika glad och hedrad varje gång. Denna gång kanske också extra hedrad därför att utrikespolitiken är så viktig för Sverige under de kommande åren. Så därför så känns det mycket, mycket hedrande och så att säga, jag känner ett stort mått av stolthet inför att statsministern valde mig till det här uppdraget. Tack så mycket. Det där var Sveriges nya utrikesminister Tobias Billström. Ja, hur oväntat var det att han blev utrikesminister? Jag har inte sett honom som utrikesminister i någon spekulation, om jag nu har läst alla. Alltså att han fanns ju självklart med som i statsrådsspekulationerna, inte minst för att han har lång erfarenhet av att ha varit migrationsminister i 8 år. Så, och så här i efterhand, det är väl alltid så, när man har facit så framstår det som givet. Men han är ju uppenbart väldigt belåten med att han blev utrikesminister. Det är ju en väldigt tung post och en väldigt, väldigt viktig post just nu med tanke på NATO-processen. Förstås. Ja, och mycket fokus på Ukraina kom också upp där i intervjun och även i regeringsförklaringen. Ja, självklart. Jätteviktigt. Mm. Sen så noterade jag, om man tittar på hur Ulf Kristersson i sin regeringsförklaring pratade om utrikespolitiken, så ser man ju ett visst skifte här. Alltså, han sa att värna svenska intressen och stå för de demokratiska värderingar i själva kärnan i denna politik. Alltså att svensk utrikespolitik förs bäst tillsammans med länder som delar våra grundläggande värderingar. Det som sker inom EU och inte minst tillsammans med våra nordiska och baltiska grannar. Alltså ett större fokus på närområdet, kort sagt. Lite mindre på FN då. Lite mindre på FN som ju socialdemokratiska regeringar ofta brukar prioritera mycket. Så att där är det ju ett skifte. Visserligen inte alls förvånande, men man kan notera det. Fler intervjuer kommer in till oss här. Vi ska lyssna på Lotta Edholm, ny skolminister. För de som inte känner dig sedan tidigare, hur skulle du beskriva dig själv kort? Jag har varit politiker i Stockholms stad i väldigt många år och skolborgarråd i ungefär 10 år. Så att jag har jobbat med skolfrågor under en stor del av mitt liv. Och nu blir du skolminister? Ja, det känns fantastiskt roligt och också väldigt svårt naturligtvis. Jag har stor respekt för de här frågorna eftersom jag har jobbat med dem så länge, men grund och botten väldigt roligt. Liberalerna har ju gått lite hårdare fram, får man väl ändå säga, på skolområdet nu den här valrörelsen och lagt fram flera förslag som ska begränsa friskolans möjligheter till exempel till att ta ut vinst. Varför har ni gjort en sån omsvängning? Vi har ju sett att det finns oegentligheter och problem inom friskolesektorn. Och Liberalerna är ju för valfrihet. Vi är för att det finns friskolor. Men det måste alltid vara elevperspektivet som är det viktiga. Friskolor som inte sköter sig, de ska naturligtvis inte finnas kvar. Du är ju styrelseledamot i en skolkoncern. Hur rimmar det med uppdraget som skolminister? Ja, jag tog ju det uppdraget när jag trodde att jag hade lämnat politiken och jag satte mig själv i karantän i 1 år innan jag gick in i den styrelsen. Nu avgår jag ju naturligtvis med omedelbar verkan ifrån det uppdraget. Men hur ska väljarna kunna lita på att du inte står med ena foten i friskolebranschen så att säga? Ja, jag hoppas att väljarna litar på det och jag kommer också naturligtvis att lägga förslag som faktiskt begränsar en del av de rättigheter som friskolorna har idag. Vi gjorde en granskning i helgen som handlade om att trots det här vinststoppet då, så finns det väldigt många andra möjligheter för aktiebolag inom skolan att plocka ut pengar. Är ni medvetna om det? Ja, och absolut. Och det har egentligen ingenting med att göra om de är aktiebolag eller inte. Det kan även stiftelsedrivna friskolor göra. Och det är ju väldigt viktigt därför nu också att vi ska genomföra hårdare granskningar av huvudmännen för skolor innan man får tillstånd att starta. Jag tror att det är ett sätt att komma åt detta. Har du några skelett i garderoben? Jag tror inte det. Jag har ju varit heltidspolitiker i ganska många år och jag gissar att journalisterna skulle ha hittat dem vid det här laget i så fall.
Till sist, vad blir ditt prio just nu? Ni har lagt fram många förslag på skolområdet, men vad är viktigast att få på plats? Det är ju naturligtvis en satsning på kunskapsresultaten. Jag ser fram emot detta, att kunna satsa mer på speciallärare, att se till att rektorer och skolledare får större befogenheter, att vi minskar administrationen för lärare. Det finns mycket att göra. Tack. Lotta Edholm, ny skolminister, hörde vi där. Ja, det blir frågorna om bland annat vinster då i vad det gäller de här friskolekoncernerna, hur mycket pengar man ska få ta ut och på vilka grunder och sådär. Hon själv då har suttit med i styrelsen för en friskolekoncern. Hur tror du det där kan påverka hennes trovärdighet? Ja, men det kan det ju nu röra. Alltså, det kommer ju notera som fick frågor om det här, så det kan det göra. Men hon sa väl här att hon skulle sluta i den styrelsen. Men sen så är det ju så också att många som folkvalda som har varit folkvalda och jobbat med sina frågor, så att säga, de rekryteras ofta till olika både skolföretag och vårdföretag och så vidare. Så. Men här har ju Liberalerna i valrörelsen, Liberalerna är ju det borgerliga parti som vill gå längst när det gäller begränsningar av vinsterna, och då handlar det ju om det som finns med nu i Tidöavtalet, det vill säga att nya och nyförvärvade friskolor ska inte få ta ut vinst under de första åren. Det ska ju utredas förstås. Det är inte mer specifierat än så. Så vi får ju se var det där landar. Men det är ju ett förslag som inte går lika långt som det Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Vänsterpartiet gick till val på. Men det är ändå en förändring som jag inte... Kommer den här frågan fortsätta att vara en stor konfliktfråga mellan blocken? Ja, i och med att den här regeringen inte vill gå lika långt, så tror jag absolut att det kommer finnas de som menar att det här absolut inte räcker. Vi lär få se Lotta Edholm i debatten. Det lär vi definitivt få göra, och det är ju inte något som kommer införas imorgon heller, utan det är ju framåt. Men överhuvudtaget att skolfrågan blev så att säga Liberalernas fögderi, det var ju helt väntat med tanke på att det är Liberalernas starkaste sakpolitiska fråga. Mm. En ministerpost som också var helt väntad, det var ju att Elisabeth Svantesson blir ny finansminister. Hon har ju haft de frågorna på Moderaternas bord länge. Och så här säger hon om åren framöver. Men Elisabeth Svantesson, hur säker var du på att du skulle bli finansminister innan du faktiskt fick frågan? Man kan ju aldrig vara riktigt säker, men ärligt talat så känner jag mig ändå hyfsat säker på detta. Och det är ganska tuffa tider som du blir finansminister i. Vad skulle du säga, vilka är de absolut största utmaningarna? Att ta Sverige genom den här ekonomiska krisen. Det är ju väldigt många människor, många företag, kommuner och regioner som drabbas hårt just nu. Hög inflation, vi går in i en lågkonjunktur. Att föra Sverige genom den krisen på ett klokt sätt, det känner vi som regering är otroligt viktigt. Och när kan det här högkostnadsskyddet för elpriserna vara på plats? Vår ambition är att fatta ett beslut så snabbt som bara möjligt. Nu kommer vi att komma in på regeringskansliet idag, och det här är ju en prioriterad fråga för oss. Vi vet att många väntar och undrar vad som kommer att hända och vad det kommer att ge för både hushåll och företag. Kan du lova någonting innan november är slut eller innan jul? Jag kan lova att det här är en prioriterad fråga, och vår ambition är att fatta beslut så fort som bara möjligt. Vad är ett besked med amorteringskraven? Men nu ska vi ju föra samtal med myndigheterna, precis som statsministern sa, just om detta. Vi vet att det är många som kämpar med höga bolånepriser och bolånekostnader. Men vi ska också föra ett resonemang med myndigheterna kring hur vi ska gå vidare. Och slutligen då, formfråga för alla nya ministrar. Folk kanske känner igen dig sedan tidigare, men om du ska beskriva dig själv med tre meningar, vad skulle du säga då? Tre meningar? Ja, men jag är ju en effektiv person som gillar människor. Bygger mycket på relationer, det jag gör. Och jag vågar fatta tuffa beslut för att underlätta för andra. Och har du några lik i garderoben? Mina lik är nog väldigt välkända. Jag tror inte det finns något dolda där alls. Jag har ju kört för fort och åkt dit ett par gånger. Och resten vet ni nog. Ganska tråkigt lik. Ja. Det är som det är. En som folk är mest, kan jag tänka. Tack så mycket. Sveriges nya finansminister Elisabeth Svantesson. Hon får mycket makt.
Hon blir chef för Finansdepartementet. Och det var någon som sa, jag läste någon intervju här, att en av de viktigaste egenskaperna som ny minister är att vara bra på att förhandla. Och då handlar det om att förhandla med finansministern, för det är där pengarna. Så är det alltid. Det är alltid en dragkamp med Finansdepartementet. Och nu går vi ju in i en lågkonjunktur som kan utvecklas till en allvarlig ekonomisk kris. Och då gäller ju det att vara noga med vad man lägger pengarna på för att inte spä på inflationen. Till exempel en sån sak. Här har ju den här regeringen lovat skattesänkningar för låg- och medelinkomsttagare. Men jag skulle bli förvånad om de skattesänkningarna finns med i nästa års budget. Men det här med elpriskompensationen, högkostnadsskyddet, det är ju en fråga som kommer förfölja Elisabeth Svantesson fram tills dess att man lägger fram det, i och med att man lovade det från 1 november. Det gjorde ju alla fyra de här partierna. Nu vet vi inte när det kommer. Så fort som möjligt, betonar alla de som har fått frågor om det. Så vi får väl se. Sen var det intressant också då med amorteringskravet. För här lovade ju faktiskt Moderaterna precis veckan före valet att man skulle pausa amorteringskravet. Då hette det att det kan man göra när man kliver in i regeringskansliet, för man kan så att säga åt Finansinspektionen att nu blir det en paus. Nu idag pratar man istället om dialog med Finansinspektionen, så vi får väl se vad det blir för åtgärd på det området vad det lider. Ja, vi får se. Hon kommer ha mycket, som många andra ministrar också, såklart. Vi ska nu lyssna på den nya kulturministern, hör jag här från kontrollrummet att vi har fått in också. Ja, Parisa Liljestrand, moderat, tidigare rektor och lärare. Vad har du för kompetenser som kulturminister? Jag tror att den bottnar i både mig som person, min kompetens, men också naturligtvis i min yrkesbakgrund, både den politiska men också yrket som lärare och som rektor. Jag började ju tidigt engagera mig för kultur, och det var också en viktig nyckel för mig in i samhället Sverige. Så för mig har kulturen också präglat mitt sätt att förstå min omvärld och det samhället som jag är uppvuxen i när jag kom hit. Vad har du för erfarenheter då inom kulturpolitiken? Inom kulturpolitiken så har jag idag inga erfarenheter. Däremot så har jag erfarenhet av att jobba med kulturfrågor på kommunnivå. Och även naturligtvis i min yrkeskarriär. Jag är ju litteraturvetare i grund och botten och utbildad då lärare i svenska och religion. Så att man kan säga att kulturfrågorna och de existentiella frågorna och demokratifrågorna ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Vilka blir de viktigaste frågorna att ta tag i nu då? Men jag tror att vi ska återgå till det som Ulf sa i sin regeringsförklaring. Att det är viktigt att vi värnar frihetligheten när det kommer till kulturen. Att vi jobbar för ett öppet klimat kopplat till kulturfrågorna. Jag tror också att det är otroligt viktigt att vi jobbar på demokratibegreppet. Och att vi jobbar med att demokratin också får genomsyra kulturvärlden, tillåtenheten i det. Och också naturligtvis att värna en armlängds avstånd för politiken. Vi ska inte vara där vi inte behövs eller där vi inte hör hemma vad gäller kulturpolitiken. I Tidöavtalet kommer det införas en kulturkanon. Hur kommer den användas och var ska den användas? Det får vi återkomma om naturligtvis. Jag tror att det kommer bli ett intressant arbete att se de verk som föreslås. Och det kommer ju göras av andra än oss politiker naturligtvis. Det är experter som ska ägna sig åt det. Och därefter får man väl se hur det ska användas. Men jag tror att det kan vara positivt att man tittar på den kulturskatt som ändå finns i Sverige. Och hur vi kan använda den på bästa sätt. I skolan. Parisa Liljestrand, ny kulturminister. Moderat är hon. Var det väntat att Moderaterna knep den här posten? Ja, väntat. Jag trodde nog att Liberalerna skulle knipa den, men här har man uppenbarligen prioriterat annorlunda. Parisa Liljestrand är ju då kommunpolitiker, kommunstyrelsens ordförande i Vallentuna, men ganska okänd skulle jag ju säga då. Hon blev aktiv i Moderaterna 2010. Innan dess var hon engagerad i ett lokalt parti som heter Demo X. Men någon, det sa hon ju här också, någon erfarenhet av kultur, för att, av att ha jobbat med just kulturfrågor, det har hon inte. Och där lär det väl komma en del kritik eller protester från kulturvärlden. Det brukar det göra om kulturministrarna inte har kulturerfarenhet.
Vi får se det. Det kommer vi förstås fortsätta att rapportera om på svt.se. Vi ska alldeles strax avrunda den här sändningen. Vi har någon minut kvar och vi har knappt hunnit prata om regeringsförklaringen. Men om det är någonting där som du vill lyfta fram ändå så kan vi göra det nu här. Kortfattat. Det finns flera saker jag skulle vilja lyfta fram, men då kan jag väl nämna att man ska kalla till blocköverskridande samtal med alla partier om hur pensionerna ska stärkas. Det där innebär väl att den här pensionsgruppen med de borgerliga partierna plus Socialdemokraterna, ja, det här blir ju, den försvinner väl, utgår jag ifrån, och det blir en bred blocköverskridande grupp istället. Det var ju en nyhet. Fanns det någon annan nyhet där då? Vi har bland annat förvaringsdom också. Ja, det fanns med i Tidöavtalet. Men man sa att en ny produktivitetskommission ska tillsättas som likt den för några decennier sedan ska göra en analys av den svenska ekonomins konkurrenskraft. Det var en nyhet. Sen också det här att man ska inrätta ett samlat råd på Justitiedepartementet mot organiserad brottslighet. Där rådet då ska leda arbetet och snabbutreda danska insatser mot svenska brott i en glosa vi har hört i valrörelsen från Moderaterna. Det var några av nyheterna. Vi avrundar nu och tackar så mycket för att ni har tittat. Vi tipsar er också om att vi är tillbaka 12.40, för då blir det en skifteskonselj med kungen. Hela regeringen ska dit. Missa inte det. Och tack för att du har tittat. Thank you.